La en la penna la bön. Ja då. För du gick all in på det, det var det som var så kul. Vi måste köra lite warm up idag innan vi drar igång så att det blir That's it mannen. That's it mannen. That's it mannen. Jag är ju YouTube-nörd nu för övrigt. Danne har gett mig värsta läxan, eller värsta utsagan här nu, vilka alla är, vilka relationer de har, vilka som är inblandade. Förstår du? Det blir bara bättre och bättre. Ja, men i den här beefen som är på gång? Nej, alltså jag frågade vem Jos var. Uh-huh. Han som stav med Z för övrigt, inte S. Jos. Jos of Sweden. Precis. Han som blev upphånglad av Jockey Boy. Ja, tydligen. Jag vet ju, alltså jag är ju lika in... Han blev väl inte riktigt upphånglad, utan det var väl mer att Jocke försökte kyssa han, påstår han. Men jag vet inte vem det är, för att jag har ju inte varit... Jag har ju bara träffat Jocke på en gång, liksom. På arena, eller? Ja, och utanför arena. Ja, i One Piece-en. Nej! Jag kände igen han, Jos. Var det inte spelar han vi in var, nu? Ja, okay, var det då, inte han som var och byggde jo. Hos Jocke? Jo. Alltså, och sen, skulle du köra en warm-up, sa du, då kan du inte spela in, för nu är ju inte avslappnad när du säger att vi ska värma upp. Jo, men Feppel förstörde det genom att fråga. Ja, jag tänker inte spoila henne bara för det. Så, nej då. Tar jag mitt kaffe. Feppel? Jag skojar bara. Nu ser han... Men i alla fall, jag har aldrig... Alltså, jag har ju noll koll på någon av dem där. Men det är ganska intressant det här nu i alla fall, när det är så många inblandade. Jag har ju stenkoll egentligen, skulle jag vilja säga. Du är ju 15-årig fan. Men jag har ju varit involverad i svenska YouTube länge. Just med de här dramabitarna. Mm. Det var ju som värst typ 2015-2016. Jag håller på att vlogga själv. Finns att kolla. Ni kan kolla. Mot valsen söker ni på. Jag minns ju när det var det här... Det var någon sån här drama och de gjorde musik mot varandra. Ja, Shazam och Grey var ju med i det där också. Jajamän. Med Anis Don Demina va? Ja. Men det är ju de fortfarande, eller? Ja, fast det är ju samma personer nu som hatar på Olof K. Ja, det är ju de som han ger sig på. Konstigt att de hatar på Olof K. Ja, men det är ju, vilka är det som är Jockey Boy och så är det någon mer, vad fan heter han? Joakim Lundell, Clueless Swede, Anis Don Demina, Anjo... Anjo, det var han med Anjo Banjo Chipstutte, eller vad han sa. Han var ju med Biggest Loser. Ah, och okay. Även Lyxfällan. Men de måste väl få hata lite med allt. Han skjuter på dem, eller? Ja. De försöker ju... Det var väl så han, Jos, det är ju ett riktigt bra PR-trick. Jos jobbade ju som snickare och konsult i Jocke och Jonas hus när de köpte det. Mm. För att renovera det. Sen sägs det att Jos var på sexuellt antasta en av deras anställda som heter Alexandra. Och då drog Jos därifrån. Det enda man har hört sen är ju bara vad Carl Fredrik Alexander Rask är också en av dem. Det känner jag igen. Ja, det är någon högljudd jävel med massa gaddar i ansiktet. Ja, precis. Man har ju bara hört deras sida av vad som hände med den här Jos. Han har ju inte sagt någonting till någon om något. Förrän nu när Olof tar in Jos. För han vet att han är hatad. Mm. Och nu kör de all in. Men det är ju fett smart då. Ja. Alltså först den här grejen. Real Local. Mm. När han tar in Olof K med pengarna. Yep. Det blir ju värsta spridningen. Alltså damn. Sen nu. För Olof K dog väl där i lite tag. Det var tyst ifrån honom. Och sen så kommer den här videon. Och smack. Tänder eld på Peters fontanell. Nej, det gjorde han inte. Var de fake eller pengarna? Det är klart de var... Han, alltså. I senaste klippen nu så har de ju med samma pengabunt. Mm. Som det är någon sån här gul markering som de är på och säger att så är det inte för riktiga pengar. Och då liksom håller de upp det men så kollar på pengarna ordentligt. Varför skulle jag lägga ner den? Olof K säger, han är så jävla... Säg inte han en king walla. Han säger, det tar längre tid för mig... Och försöka få tag på fake pengar som ser bra ut. Än att lösa 100 000. Ja. Mm. Och så slår de med sönder en klocka också. Det är så jävla cringe. Men ja. Men det är alltså Elon Musk-klocka. Ja, han hatar Elon Musk. Så han slår ju sönder den för 100 lax. Och då presenterar han Jos som en snickare. Kom in med hammaren typ. Rätt över hus i helvete. Så att ja, då kan, varit om pengarna var fake så kan klockan också vara fake då. Jag menade att han hade gett honom pengarna. Gesten var fake. Är du med? Nej. Men pengar, inte med hans pengar. Ja men precis, ja. Det är det jag hävdar. Att han tog tillbaka dem sen. Ja, eller så har han Real Local blondin Eminem killen som säger alltså liksom, alltså hela tiden som är fett. Så han lyssnar på det, så har sparat de här pengarna då. Eller i vadå, förebyggande syfte för att få med dem igen. Lallade. Men han hävdar väl att han inte har växlat in dem av någon jävla kurs.
Ja. Oh. Det var väl mer att... Jo, jo, men killen med cash på fickan behöver inte det. Hur som i alla fall, det rör på sig bland svenska. För, nu sträcker jag ut hakan och så säger jag, för alla 40-sars influencers som folk ser upp till. Ja. Olof kör ju den här, han sitter ju och beter sig liksom i intervjuer och bara säger, ja men jag jobbar för Roberto och han, Assassination, bla bla bla. Han är ju anklagad för att döda över 100 000 pers och vem fan tror ni är, han liksom inte, han är ju provocerande. Ja, ja, det stämmer. Något så in i helvete. Mm. Han är en mupp. Men samtidigt så tror jag hans agenda är lite grann, för det sa han nu senast i intervjun, sen får man tro på vad man vill, men han sa, vad känner jag på att vara känd i Sverige? Ja. Inte ett skit. Men jag började kolla på det, men jag somnade, gjorde jag. Alltså, jag vet inte hur långt jag kom, men det var någonting, han var jävligt förbannad i soffan. Han snackade om att han inte låg med någon brud i Sverige. Men han är mupp, säger jag ju. Han är mupp. Han är en mupp. Han är bara mupp. Han är en mupp. Det går liksom inte beskriva bättre. Han är en sopa, är han. En riktig jävla... Han är vilket jävla stolpskott. Han är en mupp. Ja, men det är väl klart han är en mupp. Vem fan sitter och säger i en intervju att man inte har knullat med en brud i Sverige för att man inte vill bli anmäld för våldtäkt? Ja, det var väl inte ordagrant han sa så, eller? Jo, typ. Alltså, det var nästan ordagrant. Han menar att i Sverige, om en tjej ångrar sig dagen efter, så kan de anmäla honom för våldtäkt. Och det är typ att det tänker inte jag riskera, att de ska ändra sig. Hallå? Men sen har han ju självinsikt också och säger att, hallå, vem vill ligga med det? Jo, men jag tycker att det är en skev sak att säga, för att det liksom är bara så här... Ja, han uttrycker sig kanske lite fult. Lite fult? Ja. Det var så körkat att man måste supa ner brudar för att få ligga med dem. Det var så här, ta din skeva kvinnosyn, åk tillbaka till Ryssland, köp dina horor och bli klippt av någon, ditt äckliga... Alltså, jag hoppas Escobar Inc. kommer efter Patar Inc. så att han kan försöka ta tillbaka mitt CSN. Kom då, mannen, kom då. Ja. Alltså, nej. Han sliter ut din dermal. Lall, hur då? Hur ska han ens hinna ifatt mig? Elpistol. Ja, men elpistol. Skicka advokater. Ja, det lär han slå ut batteriet på Peter. Ja. Precis, men om någon, jag hävdar att Olof K. Gustafsson är en mupp. Ja, någonting som är alldeles säker i alla fall, det är att han är en nörd. Ja, ja. En tönt, så det sjunger om det. Oh, ja. Och han livnär sig på och... stämma olika typer av företag, tror jag, för intrång på varumärkesintrång. Så han sitter ju i intervjun och säger att, ja, men nämn Olof K. Gustafsson, era jävla muppar. Jag äger inte ens rättigheten till mitt eget namn. Ja. Det gör Escobar Inc. Mm. Så han är ju vd för företaget som äger rättigheterna till Olof K. Gustafsson. Så han är ju slipad då, och det är klart, man får inte gilla han som person, men... Men du kan ju inte stämma med folk, för de tycker illa om honom. Det går inte. Det är helt orimligt. Inte i Sverige funkar det ju inte. Vi är ju inte ett sånt land. Men i resten av världen funkar det ganska bra. Ja, jag har inte... Kan du få bli stämd om du dricker en kaffe som är för varm, liksom. Oh, han är sämst. Usch. Han är king, Ola. Nej, han är inte king någonstans. Han är... Säg till dem. Du är king, Olof. Lyssnar du på det här, Olof? Du är välkommen hit. Sitta ner. Det är inga som helst problem. Jag tror inte han har gjort någon podcast. Nej. Det skulle varit gött att haffa han. Ja, jo, han ska ju, vad heter det, träffa Jonas Livros. Ja, i Marbella. Ja, jag tror de skulle köra videopodd där. Ja, ja. Tyvärr, men. Hur? Hur? Med mikrofoner och kamera. Ja, men alltså, jag menar, hur kan ni vilja att han kommer hit? Ja, det hade varit stenroligt. Klick, visare, lyssnare. Ja. Såklart. Mm, ja. Ja, men det är ju intressant med en person som... Som det görs dokumentär. Det var ju som en av de här snubbarna som kallades JC Buzz förr. Den kallas numera på YouTube Big Drippa. Hon är en mörkhyad nigeriansk man som är jävligt kontroversiell också. Ja. Han säger ju att Olof K. är ju den som ger oss content, så det sjunger om det nu. Ja, ja. Utan han hade vi inte haft ett skit att prata om. Ja. Han är ju king. Ja, ja. Ja, han så tog Olof, över internet. Ja, ja. Olof, nej. Du är king, Walla, bra, bra. Inte, nej. Inte, alltså, nej. Jo. Men jag tycker han är alltså smart som affärsman. Jo, man är en äcklig individ som har skev kvinnosyn. Men ska man ta med en sån person och ge han ytterligare utrymme och sitta här och hata på... Nej. Sluta nu. Någonstans måste det ändå finnas en gräns för vart det går, liksom. Är du med på? Vi har haft med Jessica Bum. Tänk att ha han stående bakom mötten med Dolares och kasta på dem samtidigt. Det hade ju varit episkt avsnitt. Det är skillnad med de som jobbar som det och som faktiskt har konsensus om det de gör. Men att ha med en sån person som sitter och säger att man inte knullar tjejer i Sverige för att det är skeva lagar för att man kan bli anmäld för våldtäkt. Nej.
Men sitter han och hetsar prata folk från sin nej, eget. Ja, men ser du ut sånt, det kanske inte är så jävla lätt att få ligga med någon då, eller? Nej, men man ser ut som han menar. Nej, men alltså, exakt. Jo, men det betyder ju inte att hans kvinnosyn liksom. Nej, nej, det är kan ju inte backa. Nej. Såklart. Nej. Jag menar, jag har otroligt mycket respekt för kvinnor. Ja, och då tycker inte jag att man kan extenda en inbjudan till en sån person som har en sån syn. Fuck det, alltså. Nej, men då kan man ju ställa mot vägen och prata om just det. Mm. Okay, det kanske kommer fram att det han sa i videon då bara flög ut ur munnen på honom för han var förbannad. Som när du inte kan hålla vad som flyger ut ur din mun. Du bara, shit, vi måste ta bort allting jag sa nu. Ja, fast han gjorde inte det här nu. Fast det är inte först... Det är inte klippt material. Ja, men det är inte första gången. Tänk dig Peter i 3 timmar. Oh ja, mig är man skulle bli hatad. Nej, jag menar ju att det är ju inte första gången. Jo, men grejen att jag har ju mycket sarkasm och skämt i det som jag säger. Bara att jag säger det på ett sätt så det låter seriöst. Ja, men det kanske gånger. Han också gör. Jo, du gör men han precis har, på samma sätt. Han har ju sagt, han har ju haft upprepade tillfällen där han har haft en skev kvinnosyn och pratat illa om många jag gånger. Jag har inte hört allt vad han har sagt, ja. Har du inte kollat jag är riktigt, nej, jag typ kollar inte. På allt som släpps typ. Jo, jag tycker det här är jätteintressant. Då vet ju du om någon att hans kvinnosyn är inte han den bästa ju, liksom. Ja, absolut, så är det. Samtidigt som... Nej, inget samtidigt. Han har en skev kvinnosyn. Det finns inget samtidigt med det påståendet. Jo, han har en skev kvinnosyn. Tack. Men han representerar ju en del av folk i det här jordklotet där vi bor. Det finns många som har en skev kvinnosyn runt omkring på jordklotet. Oh ja. Alltså, han är ju inte svensk, så ur ett svensk perspektiv, ja, absolut skev kvinnosyn som fan. Men han representerar ju ganska stor del av hur folk beter sig. Och ja. Det tycker jag är intressant. Faktiskt. Det är det jag menar med att det hade varit kul att fråga face to face. Ja. Är du välkommen, såklart. Olof? Ja, Peter behöver inte vara med. Nej, det är klart Peter ska vara med. Nej. Om jag får lov. Ja, för här. Att jag tycker att det är helt skevt att bete sig på det sättet och sitta och säga sådana saker öppet. Det är inte okej. Okay. I min värld är det inte okej. Okay. Det finns ju inget filter. Han har ju ingen gräns och det är det jag älskar. Exakt. Han säger vad han tycker. Den lille drängen. Ja. Det här är Robin Podcast. Ja, jag tror jag måste kolla lite, ja. Ja, alltså, och jag hänger inte med alls i erat nu. Gör det. Snälla, kolla lite. Jag kan inte säga någonting. Alltså jag har kollat väldigt, väldigt lite på det senaste för jag somnade till det. Mm. Men som sagt, jag har följt lite här nu med... Det kommer bli en följtång. Att de hänger upp eller slänger ut så jävla mycket grejer på Jockiboi nu och allt det där. Ja, han menar ju på att det enda som, för att knyta ihop säcken här, Olof K, det enda som är viktigt i hans liv är cash. Ja. Och han menar på att här har vi svenska aka influencers som påstår ha cash och lever ett fancy life som småkidsen ser upp till och så har de ingenting. Mm. Det är som att ta ett sms-lån och åka runt med en fet... feta kläder och bara kolla vad bra det går för mig. Ja, men det, var ju... det är ju det lite grann han är ute efter. Bara, exposa, menar att Jockiboi har inga pengar alls? Han menar på att Jockibois bolag har alla tillgångar. Och att han har ju erkänt också Jocke att han köper fake kläder för att han vill inte slita på sina vanliga alltså kläder. Det är så jävla mups. Klockor. Har han erkänt det? Ja, det är ju tack vare Olof. Ja, men kolla, han erkänner ju att han har fake, typ, om man ska snickra någonting så sätter han på sig en fake Gucci-keps för att inte slita på den riktiga. Okay. Jag det är en jävla ås man sätter på dig. Alltså... Vad spelar du? Måste den vara finklädd när du målar om? Gucci. Alltså jag måste ha mina Louis Vuitton-trosor när jag gör den här. Det är så jävla mups, det finns inte. Ja, okej. Okay. Jocke är också välkommen att vara med i Drottninggatan på. Ja. Det är inga problem. Eller som, vad heter det, Leo Kinesen säger. Joakim Pundell. Var det någonting med han också, eller? Leo? Ja, alltså nytt klipp också. Jag har för mig att jag såg något på sidan av... Ja, men kinesen är ju med hos Real Local. Och vad jag fattade som så blev hans video också borttagen. Ja. Och då blev han indragen i och... Ja. Mm. Ja, vi ser vart det här bär vägen. Intressant. Peter, du sitter och himlar med ögonen. Får jag höra? Nej, men nej. Varför det? För att jag tycker att det är så löjligt. Peter tycker han är king walla prappra. Jag har kommit till insikten att det liksom inte är värt tid.
Efter 200 timmar. Han har liksom maxat timantalet. Det var ju, nej. Det var ju bara för att övertyga er det, mer eller mindre. Vadå? Ja, så att varför jag la ner mycket tid på att kolla vem Olof var. Det var ju bara liksom för att övertyga er att det här är bara en mupp. Vilket jag uppenbarligen inte lyckas med, eftersom ni fortfarande tycker att han är frän. Han är king. Det jag menar, jag har ju ingenting. Jag tycker inte han är frän, jag tycker inte något, för jag har inte sett någonting. Jag tycker det är skevt om man säger skeva saker om tjejer då. Så som, det är ju konstigt. Ja, men då, det är ju onajs. Alltså det, ja. Det man måste inte. Nästan men, alltså, titta på det själv, bilda exakt. Sin egen uppfattning, så man inte bara gör menar. Så många andra som bara slänger ut massa skit från internet. Man bara copy-paste och bara kollar. Ja, det här är ju det. Alltså viktigt här är det också att kolla. Vem är det som ger dig contentet och vem är det som ger dig klippen om vad han säger? Och vad står det i titeln? Ja, för det är jävligt mycket folk som hatar, som vrider och vänder på nätet så det sjunger det om det. Det jag menar i för fall. Jag har sett live-grejen på TikTok. Ja. Och sen ser jag klipp som kommer ut och blir viralt som får typ, ja men du vet så här, 200 000 visningar som heter en konto som heter Swede Super Duper Duper Tjohohoho. Och så är det inte alls det. Och så kollar folk på det och bildar sin uppfattning och tror att det är allting som är sagt. Så att grotta ner lite igen. Han är king och alla bra. Det räcker med att kolla på senaste klippet egentligen så får man en bild över vem människan är. Så att, ja. Så är det inte. Han, jag tror typ han är avundsjuk. Men det, så att. Ja, kanske. Kanske ja. Inte. Vi vet ju inte. Nej, det är just det som är grejen, att man vet ju inte. Nej, jag sa precis jag tror. Ja. Men det är det med allting som man hör ifrån folk, även det du säger nu, då är ju så här, ja, alltså det jag säger är ju saker som han har sagt okay, i intervjuer, ja. Så det finns det ju belägg för. Han har ju sagt det här om de här tjejerna liksom, och han tycker det är nice med unga tjejer och allt det. Det har ju han suttit och sagt. Det är ju ingenting som man sitter och hittar på liksom. Han har ju inte sagt att han tycker det är nice med tjejer som är under 18, unga tjejer. Nej, men jag sa inte det. Nej, men det var lite så det lås ja, fram det, som ja. Att han var pedo typ. Nej, alltså unga, vad är man när man är 18 då? Är man gammal eller? Nej, ja, nej men ung, när du, ja, jag tänkte också så här, unga, ja. Vad menar, hur, så det är ju alltid vem som har en åsikt nej, om man som lägger fram informationen. Ja, och det är det som är intressant. Då har ni mindreåriga, hade du sagt annars. Alltså att han tycker det är nice med mindreåriga tjejer, men nu sa jag ju unga tjejer. Alltså, okay, jo, men oavsett, vad sa du? Paraplybegrepp. nästan rätt. Ja, fan. Ja, men vad gammal är han då? 93, va? Ja, 27. Jo, men det sättet han framförde på som äckligt, det jag försöker komma till. Sen att han gillar 18-åriga tjejer, det skit väl jag i. Men det sättet han pratar om 18-åriga tjejer som gör att det blir äckligt i min värld. Ja. Ska vi dra ett streck över den här Olof K? Det gör ni som ni vill. Jag tycker att jag drar ett streck över honom permanent. Jag skulle istället vilja dra ett streck med han. Peter, du skulle ju gå lös idag, verkligen. Ja, du ska ju säga vad du tycker och tänker nu. Vi har ju sett fram emot det. Jag har ju sagt vad jag tycker och tänker om honom, mer eller mindre. Att han är en tjock mupp. Punkt. Folk är two-faced. That's it, man. That's it, mannen. Men i alla fall, alltså, big up verkligen till Real Local som har sprängt internet. Det är ju på hans kanal det här har börjat. Ja. Mm. Och hoppas inte de får ner hans kanal. Nej. Utan att han fortsätter. Ja, att de, alltså, vem vill ha ner hans kanal då? Men Jockiboi. Vill han ner lokalt? Heter han Jockiboi eller Joakim Lundell heter han. Hur kan han få ner en kanal, undrar jag? Alltså, va? Men det går väl att alltså, använda? Alltså okej, okay. Jag trodde inte jag skulle behöva ta upp det här. Men okej, okay, jag tar det. Han har uttryckt sig om den här videon som Real Local, eller Real Lokal, gjorde tillsammans med Olof K. Han har ju sagt sitt nu, Jocke. Där påstår han att han blir uppringd utav Lokal. Mm. Ja, okej. Okay. Fela mig. Nej, jag vet inte. Jocke säger, jag ringde upp Lokal och då tog en annan person telefonen och då var det Olof. Sen säger han att han blir uppringd utav dem och hotad. Mm. Fast det första han säger är att nej, jag tog telefonen och blev hotad av Olof K. Mm. Och därav ska de ta ner kanalen för att han sitter i intervjun och hotar han till livet. Så Jonna hade blivit jätterädd och blivit upprörd från fan.
Och men det måste jag missa. Ja, jag har inte sett ett enda hot. Nej, nej, jag såg någonting om att han säger att vi kommer efter dig. Ja, liksom, juridiskt säger han efter dig. Men ser man bara det klippet, ja, men då kan det ju kanske tolkas som ett hot. Ja. Är det där när de sitter och facetimar det, eller? Och han säger att du gör inte det bästa för ditt företag, typ. Och det är olagligt. Nej, nej, det var vad han sa. Då var det en, vad de kallar för debatt-ish som var på Clueless. Sen var det lite roligt också när han ifrågasatte om det som så att Jocke hyr sitt vardagsrum av sitt bolag. Vilket i sin tur är ganska smart. Det hade ju jag också gjort om jag kunde ta vardagsrummet på bolaget. Mm. För att man filmar det så mycket. Och vi får se vad som är äkta med Jocke och inte. Mm. Alltså jag känner såhär, alltså, vad spelar det för roll? Nej, men det spelar, det spelar ingen som helst roll. Men det, alltså, jag kan inte minnas någonsin att jag har blivit, att jag fastnat i någonting att kolla på samma sätt som det här. Aldrig. Johan Falk. Ja, jo, men det är ju filmer på ett annat sätt. Alltså, tänk typ Paradise Hotel. Nej. Jag menar, det är ju någonting Peter har tjatat om i alla år. Jag har typ aldrig sett Paradise Hotel. Ja, eller X on the Beach. Ja, men jo, du har ju sett Paradise. Ja, det är ju fler år sedan det. Sist alltså, jag kollade vad han Samir med. Ja, det kanske var länge sedan. Men kolla, jag har aldrig kollat på tv eller kollat på någonting. Jag menar, nej, jag kollar inte på film. Jag du var Falk. Okej, det kan jag sätta på i bakgrunden ibland. Nu var det ett tag, men det, jag ser som sagt inte grejer. Och det här blev jag... Det här blir man uppslukad. Ja, det är kul. Kan jag få spela upp ett ljudklipp? Ja. Ja, hör här bara. Ni ska på att använda mitt namn. Men i alla fall, jag ringer upp den personen. Varav då en annan person tar telefonen. Som heter då Olof. Sen består... Okej, ni hörde han sa att han ringer upp. Nästa klipp efter. Jag tar inte att man ringer hem till mig. En lördagkväll skrämmer min fru som hon börjar gråta. Okej, Jocke. Hur ska men vadå, är det olika samtal ringde då? Ringde du menar? Upp? Eller men ringde han, de dig? Nej, men han kanske menar att han ringde någon annan. Eller att någon annan ringde. Det är det bullshit. Eller men så är det ett till samtal, eller vadå? Ja, precis. Nej, det går till samtal. Det kan ju också vara så här, tagen ur sitt sammanhang. Alltså, okay. Han har kineserna för sig, alla de där. Jag vet inte, han har väl säkert panikens mamma. Och det är bara, det är en film. Det, men vad har han att vara rädd på? Alltså, det är så jävla mupp. Ja, inte fan vet jag. Jag vet inte vem den här karen är. Nej. Joakim Lundell var det ju. Eller? Ja, men ja, som men... han är rädd för. Jaha! Nu har ju han beefat och ska stänga ner alltså så här, Real Locals. Bara stänger det deras kanaler som de lever ifrån. Fan vet jag om det visar sig att de här massa jävla orten grabbar bara, nej, jag åker vi till Jocke. Och bygger allt han på riktigt. Nej, men så kan det ju vara. Och det är ju, ja. Vi får se. Nästa vecka vet vi mer. Det gör intressant det här. Jag kommer få min information från er, tror jag. Ja. Jag orkar inte. Du kommer att ha Team Olof på min sida. Icke Team Olof mitt emot mig hos Peter. Det är som att Team det är, Peter. Nej, men alltså, nej, det är Jocke och Olof som sitter här typ egentligen. Så då var det med det. Alla vet ni vad det blir om man lägger ut massa kossor på dansgolvet? Lördagkväll. Kaos. Moo. Jip, jip, jip. Peter, jag spelar inte in dig där. Vi hade en liten break här. Peter fick ett nervsammanbrott. Nej, det fick jag inte. Hur batteriet tittar ut. Jag pratar en liten valpnos kom ut i röven på honom. Plussidan eller pippen. Nej, jag pratar sakligt bara. Ja, men det är bra. Använder konstiga ord. Vi är inte fullt hus idag heller. Nej. Kevin avstod idag, han var sleten. Mm. Kevin hemma. Skulle dra och träna med Örn. Han tränar mycket nu med Örn. Ja. Jävligt, alltså, han kör som fan nu, Kevin. Ja, det syns. Ja, det och vi var iväg också, jag och Bullfing. Yep. Det syns, va? Ja, det syns som fan. Nej, men, känner du något? Nej, jag hade lite inflammation i vad heter inflammation. Det? Ja, heter det? I muskelfästena. I armarna. Efter det där. Men då hade jag ju inte tränat på länge. Vad tycker men du nu känns det inte, alltså det var ju gött efteråt som fan och jag ville ju köra igen. Och vi hade kört igen om inte, jag tycker ändå var lite. Om inte det hade regnat och ni inte ville gå i regnet. Du ringde mig typ vid 1 och så skulle du hit snabbt sen bada. Sen så skrev du typ vid 7. Ja, vi drar timme och nu ska jag äta. Ja. Nej, men Berra, du åker inte bil med längre. Men jag hade fått inte ha bil. Jag har sett att du går. Ja. Men nu har jag bil däremot. Från och med idag till tisdag har jag en hyrbil från Eurocar. Tvärfet liten Golf.
Gulp. Gulp. Jag vet inte vad för gulp, men det är en soft då. Gulp. Jag skulle lätt kunna tänka mig ha en sån där. Ja. Jag vill ha lite högre. Suzuki Swift är bra också. Den är clean faktiskt. Ja, den är riktigt bra. Vadå nej? Är du, fan! Det... Jag är så besviken på dig. Johan Blom. Alltså, nu är det så här. Nu här ska vi fan lyfta nu. Du var ju i Kiel. Gick i Shanktown. Och så sa du, jag ska köpa pizza. Ja. Jag har hört från en säker källa. Jag nämner han inte vid namn. Grek. Att du bara såhär, den här var inte alls så jävla god. Nej, till mig jag sa att den var okej, okay, men till jag han sa bara, öster du skit som fan på nej, pizza. Nej, men det där är ju allande i bott och krydda. Eller ha pizzan, jag trodde du menar bilen nu. Nej. Jag tänkte först, nu kommer jag kommer att tänka på att nu när vi pratar bilen, han sa att det var en dålig bil alltså, också. Om jag hade tyckt att den var sämst hade jag ju inte ätit upp den nästan. Alltså jag sa att lämnar den var, du pizza? Ja, lite. Ja, för du hade sagt på... till honom att nej, den var inte alltså, så god. Jag sa att den levde så som du hade hypat den, men det borde jag ju förstått. Det bästa pizza. Ja. Den är bästa pizza. Alltså, men det kan väl bli lite krydd ifrån det hållet också. Krille, hoppa in. Jag trodde storyn skulle leda till att Blom vägrar åka till pizzerian i Swift. Jag kommer att tänka på att nu när han trashar pizzerian eller bilen. Jag tycker att den är okej okay, alltså. För att vara Hawaii, det är där jag... Du kommer ihåg att jag sa att jag gillar inte Hawaii innan. Nej. Den gjorde så att jag gillar Hawaii. Aha, jag säger inte att det är den bästa pizzan. Nej, inte den bästa pizzan i hela livet. Men den är jävligt bra. Den är bra. Den är så här, ja, det är ett säkert kort. Mm. Lätt. Ja, bra. Och den var inte så äcklig. Och den var god, men den var inte... Och då körde du inte barn heller? Nej. Så att, jag tycker det är typ stengött överallt, äter jag. Ja, alltså, det var pizza. Alltså, riktigt. Och sen så här, jag tänker att det är Hawaii. Det är inte så här... Ja, vi gick bra rover de hade. Nej. Fina ananas. Nej, jag kommer att tänka på det. Sorry att jag hoppar in. Men Suzuki Swift är bra. Men är ni sådana som frågar restaurangen, har ni färska råvaror? Nej. Nej. Ja, eller? Jag beställer min mat så äter jag den och går sen. Mm. Och så även om den inte var god så tackar jag för maten. Mm. Inte så här petar i den. Bara, det är ursäkta, ska det vara 4 grader varmare här i mitten? Varför inte? Nej, det, jag vet inte. Jag tänker väl att någon har ändå stått och gjort den här jävla maten. Kanske har det inte jobb idag. Visst skulle det ligga en skosula eller någonting i hade det varit någonting. Jo, men om du beställer in en, om du vill ha en som är rare och så bara kommer den ut och är helt grå och död inombords. Då är det så att du tuggar och svärdig och är tyst liksom. Jag skulle väl kanske ifrågasätta det beroende på situationen. Jag sa precis situationen. Köttet är inte som du beställer det. Jo, men för situationen där inne, vi är inte där nu. Jaha, ja, ja. Det är ju mycket mer än bara köttet som ska... spelar roll. Okay. Säg att han som serverar mig är tvärstressad. Jag ser att han är nära på att brista. Då skulle jag inte gnälla på min köttbit. Då skulle jag tänka, stackars pejk som gjorde min köttbit. Gå hem och vila istället. Men hade han varit dryg mot mig, jag kommer fram och varit en åsna. Och så här, ja, men på något sätt var dryg och köttet inte var bra. Då jävlar jag kastar köttbiten på honom. Ja, sorry att jag bröt av där, men jag, han dissade min bil. Nej, men det är bra. Nej, alltså. Känns det bra då, med golfen? Ja. Alla Swift. Alla Swift. Vi swiftar han. Golf är bra. Golf är bra. Ja, det är bra. Men jag har inte råd med en golf, det är därför jag känner sig söker Swift. Nej, men jag skulle säga att Swiften är ju fet, men jag tror inte det finns många kids som så här har den som bakgrundsbild på sin dator. Nej. Nej. Och det är bara, tjejer som kör den bilen också. Är det så? Så fort jag ser den någonstans så sitter det en tjej i. Allt från 20 års ålder till 65. Ja, och så är det jag. Men den är ju praktisk. Ja, den tar mig från A till B. Den är liten men rymlig. Ja. Wow. Eller? Den är väl inte så rymlig, eller? Den är väl skitrymlig. Jag vet, vi har ju köpte grejer till studion i den där. Den är ju fan som en... Vad köpte ni då? Ja, men 15 skrivbord och... Säg vad ni köpte. Nej, men vi köpte alltså, bräder. Jag och kvar. Vi köpte bräder från fan med den där bilen. Var det dragkrok? Vi köpte drickan på grossisten, gjorde det. Nej. Ja, det var säkert också gjort. Ja, det har vi också gjort. Men jag är rätt nyfiken på en grej, ja. Hur är det att bo i hus egentligen? Ja, det har ju varit en jävla diskussion på Snapchat mellan er två. Jag har liksom så här klickat förbi, jag har inte orkat kolla. Mm. Men vad händer? Marie, din fru, alltså diskussionen är ju ingen diskussion egentligen. Det är men, bara en jag vill nog påstå så här. Peter har aldrig ägt ett hus. Han du har aldrig ägt ett hus. Nej, jag har bott i hus. Ja, det har du gjort. Säkert blev dina föräldrar när du var liten. Du har bott i ett hus själv. Och att ha hus är inte bara när sommaren kommer och bara bo.
som man gör en lägenhet och låser dörren och går hemifrån. Utan det är lite mycket att göra. Det ska trimmas gräs och det ska klippas buskar och det ska köras till tippen och det ska krånglas. Och jag har ju en tisch i kyl som är Europas modernaste, vilket är ett problem också när man ska slänga saker nu för det. Den har precis blivit det. Ja. Den var ingen problem, höll inte på. Nej. Men, okej, fortsätt. Ja. Och jag påstår att det är inte så jävla bara... det är inte den där drömmen, precis som Birra sa sist, med att ha företag. Nej. Det är inte den där drömmen med att bara gå ut och ställa sig och grilla. Utan det är någonting konstant hela tiden. Och man ser saker som man... Det där skulle jag ha tagit tag i. Fan, nu den där vindskivan måste målas. Ja, jag fattar det till tusen. Man får en massa projekt som man... Kan man skita i det? Då är det ju görsoft. Peter, du jämför inte det här på något sätt med att du har två katter nu. Alltså, nej. Absolut, jag kommer lämna mig själv utanför det här. Så det kan vara jobbigt ibland. Ja, men min poäng är det här, att jag köper att det kan vara jobbigt. Men när man som Danne lägger ut story på story på story, när hans tjej gör alltihopa, då förstår inte jag hur han kan tycka det är jobbigt att det ska tvättas plattor, klippas häck, huggas stubbar och allt annat möjligt. För det är Marie som gör allt. Nej, men det är för du sitter bredvid med en kaffekupp och så har du skröt i dina snap stories att det är gött att vara sjukskriven. Då kan den sitta och titta på och så drar du upp grejer från backen med ett ölrör i. Så det är så här, du har det inte jobbigt när du bor i hus. Det är Marie som har det jobbigt att bo i hus. Peter fattar inte bättre. Nej, men jag skulle ju inte lägga ut om jag hade kunnat klippa en gräsmatta, att jag gör det på min snap när jag är sjukskriven. Nej, plus att nej. Alltså Danne det väljer kan, det måste ju alla. Peter förstår ju inte att Danne väljer vad han filmar och skickar till Peter. Mm, nej. Jo, men det är inte bara till mig. Det är officiella handlingar. Det finns ju att titta på. Mitt liv är officiellt. Nej, men jag menar, det ser inte... Du porträtterade som att det vore världens pest och pina när sommaren kommer och det är hus. Och så det allt man ser när Marie står och hugger en stubbe och bara tar i och bara sliter och du bara står med kaffekuppen och sipper brev. Och så säger du till mig på Snapchat att det är för jobbigt att bo i hus. Det är inte jobbigt att bo i hus. Du har det ju bäst i hela världen att bo i hus. Ja. Men som Birra sa, man väljer vad man vill dela med sig av. Exakt. Jag hade inte orkat bo i hus för tillfälle. Du måste väl få klippa gräset? Det är väl klart. Jag kan inte, jag har ont i armen. Det är det jag menar. Marie gör ju allt. Han bara tittar på mig gött. Han satt ju till och med brev och drack bärs när du åkte till tippen. Det är så här, du körde inte ens. Nej. Men jag kan ju inte. Han drack ju bärs. Det är ont i armen. Jag drack bärs. Är det jobbigt? Men det finns en annan sida. Tänk om man inte vill full. Nu säger inte jag att Marie gnäller. Men tänk vilket gnäll det skulle vara på henne då. Att jag inte kan göra något. Oh. Psykisk terror skulle det kunna vara. Här har jag fått åka till tippen nu. Bla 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 bla. Jag får klippa gräsmattan. Nu sitter du och har ont i armen. Ja. Det finns ju en annan sida som är jävligt jobbig också. Som inte hade varit i lägenheten. Bara låst dörren och gått hemifrån. Här då. Du har ju inte bott i lägenhet på länge. Det hör jag det. Oh, nu när det är pollensäsong och vi måste stänga fönstren. Det får ni inte glömma med en allergis till exempel. Så att det är ju fortfarande faktorer i en lägenhet där det är jobbigt. Jag kan inte bara gå ut och ställa mig på gräsmattan naken som du kan till exempel. Det är psykiskt för mig. Mm. Så att lägenhet och hus går inte ens jämföra. Hus är drömmen där. Jag tänker vad gött att bara gå runt där och lalla med en kall mjukglass en varm sommardag och bara vänta på grillen. Det är idyll. Nej. Vadå nej? Du har en robotgräsklippare som klipper gräset åt dig dessutom. Ja, jag skulle ju definitivt skaffa en robotgräsklippare. Vi har en. Precis, så att klippa gräset är ju inte speciellt jobbigt om man inte vill stå och övervaka att robotgräsklipparen gör rätt. Springa efter den. Ja, men precis. Så länge du låter den sköta ditt jobb, seriöst. Jag gillar vintern. Hur går jag längtar till spela och skaffa hus, ja. Det gör jag med, och jävlar. Det ska bli gött det. Ja, det ska bli hur gött som helst. Jag kommer inte göra någonting. För kärringen din ska göra det, eller? Nej, jag betalar folk som kan göra det åt mig istället. Ja, det är bra. Ja, jag bara hör med dig det. Du, Birra, Lea, vill hon tjäna lite extra pengar, eller? Jag har en gräsmatta här, ja. Det är inte riktigt som när du var liten, då. Det finns inte en unge som går och klipper en gräsmatta för 150 spänn idag. Det är väl 150 spänn är ju ingenting. Och plus det är rätt törligt att klippa gräset. Jag skulle ju få 1000 spänn av min granne. Det jag växte upp för att klippa. Det är typ 1,5 tror jag för att klippa en gång i veckan hela sommarlovet. Ja. Jag tyckte det där lät tvärnice. 1,5? Ja. För hela sommaren? Jag tror det. Det var eller per gång eller? Nej, alltså. Eller, jag tror det var typ. Vad fan fick jag? Det är ju inte nice. Nej. Det är ju barnarbetare. Ja, men lyssna. Ja, och så, de som jobbar i skofabrik har bättre betalt. De där pengarna var ju slut typ efter första gången jag klippte en gräsmatta. Fy fan, klippte gräsmatta hos grannen där. Men är inte sommarlovet typ 10 veckor? Mm. Det är 150 spänn gången det. Ja, det är inte mycket. Nej. Det finns ingen unge som gör det idag. Nej. Nej. Jag säger, varför ska jag fort ändå? Ja.
Ja. 150, det är ju ingenting. Det är en lunch. Jag hade ju inte klippt någons gräsmatta för 150 spänn. När du har stor gräsmatta är det. Min fru hade klippt någons gräsmatta för 150 spänn. Ni kan skicka ett meddelande till mig. Ja. Så kommer vi att klippa den här gräsmattan. Nej, Marie kommer att klippa den. Jag säger det, jag tittar på. Någon måste vara arbetsledare också. Jobbigt. Det är också jobbigt. Herregud. Jag jobbar på kommunen. Ja. Men jag har ju folk som bor i hus och det är ingen som gnäller på att det är jobbigt att bo i hus. Det är det som är så kul. Nej, men de kanske inte är allergiska mot gräs och pollen och allting här. Ja, den här årstiden är ett helvete. Vintern är jättebra. Du måste ju skotta. Måste du skotta ju. Ja, det är inte så jävla jobbigt. Det, om det är blöt snö. Snöslunga. Det har jag en. Alltså, du har liksom det så här, jag förstår inte vart det är jobbigt att bo i hus. Den har allt bekvämt. Ja. Tyvärr. Vintern är och städa. Ja, men, och det är ju... Alltså, tänk om jag skulle ha ett hus, hur det skulle se ut. Nej. Jag lägger grejer överallt. Ja. Här är min garderob. Den är i 75 kvadrat lägenhet. Även garderob. Morgon och Tobias. Nej, inte riktigt så illa. Tobias. Men jag kastar ju grejer über alles. Jag är hemma och vänder och åker tillbaka till jobbet. Jag kan komma hem till en storstädad lägenhet och så går jag in och ut och det är ett bombnedslag. Hur kan det gå så fort? Så är det hos mig med. Jag vet inte. Jag tänker varje gång jag säger, nu jävlar ska det vara rent länge. Så här är det. Det är inte det längre. Ja, jag vaknar. Jag fick ett ryck igår och skulle tvätta allting. Nu ska jag se hur det ser ut hemma nu. Nej, tack. Jag vet inte vad jag har gjort. Alltså på riktigt. Och tvättar du då? Ja. Alltså, men det är ju upphängt och allting. Herregud, jag har lagt ut räkningar och dret överallt. Det är för att du är oorganiserad. Ja, det är jag. Ja. Det är svårt. Nej. Jo, hemmabiten tycker jag är svår. Jag tycker det är lättare. Jag lägger för mycket krut på studion. Mm. Så hemma, det halkar gärna efter lite. Nu säger jag som Peter. Hur kan det vara så jobbigt att ha ett företag? Vadå? Lägga tid på studion? Vadå? Det är väl inget jobbigt? Det är bara att ha det här. Ja. Men det är för Peter fattar inte bättre. Ja, men alltså, det sa jag inte alls. Jag kan sätta mig in i din situation med hus. Det är samma sak som den här studion. Jag älskar den här studion. Det är, men innan jag kommit till mitt bås, då är det ju så mycket saker som jag tänker på innan. Ja, ja. Det ska fixas. Han ska jag hjälpa. Det ska jag göra. Och det tar aldrig slut. Men, vet du vad jag ska göra om... vi ska se, nu är det vecka 20. Vet du vad jag ska göra vecka 23? På semester. Oh. Vi ska till kusten. Nej. Vadå fucking nej? Inte då. Nej. Nej, kanske inte ska nej. Nej. Men vi ska dit. Ja, men inte den veckan. För fredag, lördag, söndag är Lex och Sandra här och ska persa och sånt. Så jag ska vara här och dola. Har någon gjort bort sig? Nej. Fuck också. Men jag ska i alla fall, en vecka, när jag menar semester, menar jag ingen tatuering alltså. Mm. Så jag kommer vara här och greja, men det vill jag göra. Sen ska det bli skönt. Gött. Sen även en vecka i juli, och så får vi se om det eventuellt blir hela augusti. Mm. Det har varit gött. Det blir det. Bara komma bort, då vi, alltså 100% att vi kör kusten. Ja. Bara för att få slappna av och se på någonting annat. Jo, och bada i något annat. Ja. Bade i ett par andra kalsonger. Nej, jag tänkte mer på att det är saltvatten där nere och inte sötvatten. Men... Oh! Mm. Vad ska vi göra? Se på begravning på fredag också, Danny tör det. Vem har strök med, tänkte jag säga. Vem har avlidit? Fan vad känslokallt det blir av det. Nej, men det är ju så. Jag hatar mig själv ibland. Nej, men det är just alltså, begravningar och så här, döden och sånt. Det kan ju vara svårhanterligt. Men det är farmor i alla fall som har... Just det. Men det var länge sedan hon gick bort. Det är fett länge sedan, ja. Det är... Har de haft den i kylrum sen dess då, typ? Ja, jag vet inte. Nej, de har väl bränt den. Men ge det nu, för fan. Jag skrattar åt det. Men alltså, ja, men det, vad fan, det är ju en gravsättning. Det måste ju ha tagit typ 2 månader, 2,5 eller något. Ja, det är länge sedan nu. Det är fan lång tid. Ja. Jag kommer nog ju att bada då när hon var blindlagd. Och du satt i bilen när din kusin ringde, tror jag. Vart var det då? När vi var i bilen. Ja, men just det. Ja, det stämmer. Ja. Fy fan, men det är också sjukt att det tar så lång tid emellan. För först kommer ju sorgen, sen så... Ska ju den tyna ut, men då bara bam en gång till. Men då har jag en fråga. Hur funkar det nu med begravningen? Är det så här maxantal? Är det problem liksom? Jag vet för inte. Alla kan ju inte jag misstänker väl att det är därför det har tagit sån jävla tid. För att det är krångel med allting. Det är ju min faster som roddar i allting det här. Då. Så jag vet inte. Vi får se. Kanske blir Zoom-begravning. Ja, men jo, det är en Joakim Skansen. Kände vi alla här, tror jag. Ja. Han gick ju bort rätt nyligen. Det tror jag var sån live begravning. Ja, alltså jag skojar inte, det finns. Ja, de kör det. Ja,
Så han trodde att jag skojade. Han pekar på Grille. Begravning är aldrig roligt. Alltså, en sjuk så här, begravning story jag varit med om. Det var helt sinnes. Jag är på morfars begravning. Så glider jag in. Den här dystra stämningen, det blir fel i huvudet på mig. Jag kan liksom inte, ska vara, nu ska man vara ledsen. Alltså, ni vet vad jag menar. Det är svår sits liksom. Så går jag in och så säger jag, där sitter mormor, där sitter farmor och där sitter morfar. Och så bara tänkte jag så här, vad fan, är inte han dö? Och så sitter ju hans bror. Jävlar vad lika de var. Och då började jag tänka så här, fan, tänk om nu det vore som så att hans sista önskan var att han vill sitta med i publiken. Och du vet, det bara spinner vidare, så jag kan inte så här, men så damphjärnan bara snurrar på. Jag bara börjar snacka med lillebrorsan där, och det, jag kunde inte ta det seriöst. Det var stört alltså. Och så känner man sig så här som en åsa som sitter och fnittrar på begravningen. Det är, det är ganska vanligt att folk gör så i sorg. Skrattar. Jag är sämst på det där. Fyra bokstäver. ADHD. Ja. Tror du det? Men det finns ju också, inte omöjligt. Finns ju också ett klipp på nätet som är ganska, alltså, roligt. Det är ju helt fel ord att säga när någon har dött. Men det är en kille som begravs på Irland. Som visste om att han skulle dö. Så att innan han dog så spelade han in ett klipp som var hans önskan att det skulle spelas in, en ljudfil. Så mitt innan alla står där och är ledsna, så hör man liksom bara, hello, I'm stuck in here. Det är ett klipp som att han pratar som att han ligger kvar i kistan. Bara, står ni och grinar nu? Vad fan? Hallå, släpp ut mig. Du vet, han kör stenhårt. Så då blir det ju lite så att folk börjar skratta lite. Och det måste vara jobbigt att inte kunna styra det. Han var ju graderat en sån kille då, som var jävligt rolig. Humor som fan. Ja. Det är någonting som Erik skulle kunna göra, tror jag. Ja, på min begravning, då blir det kalas. Ja. Ja. Den som grinar blir piercad i pecken. Men sen är det, finns det mycket sådana bilder på nätet också. Typ på olika gravstenar som folk har skrivit. Det var ju någon sån här morbid som fan, I told you I was 16. Det är såhär, what the fuck. Den sjukaste bilden jag sett, det är en snubbe som är med sin farmor. Och hon ligger ju död i kistan. Och så tar han en selfie med henne. Och så står det kicking it with grandma. Så, nah. Ja, den är lite rolig där. Hej. Hej Krille. Förr i tiden så gjorde de en sjuk grej. Då brukade de typ, om det var en familjemedlem som dog, så brukade de ta ett porträtt efteråt. Så de satte den här döda människan bredvid sin levande familj. Jo. Med smink och grejer. Och skulle få den att se levande ut liksom. Så jag har sett sådana bilder nu sista veckan. Råäckligt. Ja, det är rätt coolt. Står det såhär text såhär, typ, ja, men det är på en mamma och en dotter. Den bilden är tagen. Bara att dottern dog 2 veckor innan typ. Ja men fy fan. Så jävla creepy. Jag vet, jag var inne i ett museum i Tyskland en gång. Som var något dödsmuseum. Det var mycket märkligt. Var det bild på en gubbe som ligger och ler. Så är det en bild på samma gubbe bredvid när han är död. Men här är bilden tagen precis innan han dog. Och här är han död. Och så gick de runt och hade... De gör ringar med anhörigas hår. Åh fy fan vad äckligt. Ja. Så Peter, din dermal kommer ju bestå av mitt rövskägg om jag går bort tidigt. Då har han där i ett år. Jag tror det finns ett museum i något Asienland där de har typ så här kroppar och grejer. Du vet, det finns så här bilder när en kropp är så här avsågad på mitten som man ser... Ja. Sådana finns det, fast riktiga. Inom museum någonstans. Det är skit creepy. Jag har bara varit på dödskallekryptan i Rom, ja. Var det är en massa dödskallar överallt. Var det inte något här i stan där det var något sånt där? Museum, jo, utställning. Jo, på hotellet här. Ja. Var det inte det med kroppar och grejer, eller? Jo. Men det var inte levande kroppar. Eller levande kroppar, det var ju inte riktigt. Skärt upp det var fake döda, man kan riktigt säga. Det var docker. Ja, det var inte riktiga delar. Nej, det tror jag inte. I så fall var det bra delar, för jag var där. Bra delar? Alltså det var bra gjort liksom. Om det var riktiga så var det bra gjort, eller va? Ja, alltså det syndes inte att det var riktiga kroppar ifall det var riktiga kroppar. Det är klart det var riktiga kroppar. Det syndes inte att det var riktiga kroppar. Jag hänger inte här. Nej, varför skulle man ha en utställning om någon jävla doktor som gör experiment på en plastdocka? Det var ju riktiga, alltså, kroppsdelar. Med riktiga lungor och... Man såg ju underliv och hela... Jag var ju där. Pelvis. Var inte vi där tillsammans, eller? Jo, men var det på riktigt, riktigt alltså? Ja.
Shit. Och så kunde man trycka på en jävla pump för att blåsa upp en lunga kontra en lunga som har rökt. Jag trodde det var fake, ja. Nej. Du är säker nu att det var riktigt? Nej, du, vänta lite nu. Jag måste bara... Vi måste göra en shoutout här. Vi har en... Inte bara det. Vi måste göra en Google och kolla om det var på riktigt. Men... Inga ja. Män. Vi har en broder. Har vi? Till Battery Pack, Reed Pete, som skulle vilja gästa podden. Jag ska, jag måste hitta honom här. Det är svårt att tro att jag har en broder som vill gästa podden. Jo, det har du, jag lovar dig. Okej, okay, okej. Okay. Vad heter utställningen då? Peters Skethörd, del 2. Nej, vad heter han? Ja, vad fan, nu hittar jag inte här. Det är mycket... Kroppen. Utställning. I alla fall, en snubbe som har ett Battery Pack. Va? Ja, ja, ja. På riktigt? Ja. Så vi, alltså, någonting, en vision jag har det om att nästa sommar att vi kan ordna ett batteriläger. Ja. Ja, ja, ja. Så de kan leka ja, ja, ja. Tillsammans och prata om batterierna. Men då är du seriös nu? Eller? Ja. Vart har han det då? Hjärta tror jag. Ja, men det var inte så jag menar. Vart har han batteriet? Hjärtat. Jag trodde han skulle fråga vart han hade lägret. I hjärtat sa jag ju. Han har en pacemaker alltså. Ja. Jag tror, alltså jag hittar ju fan inte vad han hette. Jag minns inte, jag tror han skrev på min privata Insta. Varför ska vi ha med han för? För att vi ska... Jag vill vara ensam. Jag vill vara ensam. Nej, men alltså, nej, nej. Jag menar bara att... Jag vill vara ensam med mitt batteri. Jag vill vara ensam. Ja, vi ska stöta på varandra. Precis. Batteriniker. Kom och stöt, du. Höll inte på. Jag menar bara att... De kommer stöta på varandra. Vad roligt. Du, jag... Du... Kom. Kom och batteria med mig. Så. Det är som någon där... Helt annorlunda. Jag såg någon brud här om dem. Eller någon klipp. Jag vet inte om någon, någon av er som skickar är någon som går nära en 5G-mast. Nej, ja, det var jag. Det var jag. Här. Kolla, nu har jag ingen känsel i min högerarm längre. Och så står de med sin unge på en sån här babybjörn på bröstet. Åh, det är livsfarligt det här. Ja, men det hon driver ju. Ja, det måste hon göra. Ja, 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 för det måste hon göra. Riktigt. Ja, vad de kallar sig, familjen Folie eller någon sån här. Familjen Foliehatt. Ja, det är klart att det är driv. Ju, ja, det är ju jättedriv. Alltså, har de med sig om hon har ungen på ryggen. Nej, på magen. Det som, nej, hon har den på ryggen va? Det där hade morsan kunnat gjort med mig. Vet vad hon, på riktigt, vet vad morsan och farsan gjorde med mig när jag var liten? Det är helt stört. På riktigt, ja, det, ja, ja. Det är helt sinnsig. Riktigt, det är sinnsig. Ja, ja, det är det. Kolla här. Vi hade ju duschen på övervåningen och jag hade sovrummet på nedervåningen. Och det var störande för mig att liksom gå upp och duscha. Mm. Så de bestämde sig för att bygga en dusch där nere. Vet du vart? De byggde duschen. I ditt rum? I ditt rum. Nej. Under proppskåpet. Jag lovar dig. Ja. Livsfarligt. Ja, jag lovar. Jag svär, jag stod. Men vadå? Byggde en dusch. Ja, vi gjorde en dusch på nedervåningen i... En duschkabin. Typ. Och inne där är proppskåpet. Ja. Du vet, Blom, du minns hur jag bodde. Ja. Direkt när du kommer innanför ytterdörren så var det ett rum till vänster. Ja. Där var man ju aldrig inne typ. Nej, där gjorde vi duschen. Ja, okay. Och där upp ovanför det satt liksom proppar. Men jag tror att det var ett... Det kan ha varit ett försök. Alltså, vi är trötta på den, men vi är inte så trötta på den. Men jag vet ju att när jag stod och duschade där att jag liksom hade koll på att jag inte skulle spruta vatten på det. Det var bra ändå. Ja, men alltså tänk dig... Ja, men jag la märke till det, men det var ganska lång tid efteråt som jag nämnde för morsan. Han bara, ej du, ni byggde en dusch där. Ja. Vad hade du på hjärta då? Vad är så jävla jobbig? Så där är det ju i Thailand på många ställen. Och folk har ju dött av det där. Att det sitter en typ elektrisk vattenuppvärmare eller något va? Ja, ja, men de visst. Ja, ja, men Thailand. Där svenskar dog till och med, tror jag. Det är inte så länge sedan. Men de är ju inte riktigt bra med proppskåp och så. Nej, men hela elen överlag där. Ja, precis. Elen är felet i Thailand. Det är enda liksom där. Hela infrastrukturen där är ju helt åt helvete. Nej, men jag menar, allt. Här är ju elen nedgrävd i backen sedan länge. Mm. De har ju inte de kommit igen. Nej. Du vet väl inte hur den gör. Och jag ser proppmätt ut. De håller på i vissa länder nu. Jag vet att i Indonesien så håller de på med det. Mm. Bra Indonesien. Vad gjorde de, sa du? Gräver ner elen nu så att den ska vara under backen istället för att det ska vara en miljard kablar i de här drasliga grejerna. Fan. Det lär ju ta. Ja.
Jag tänkte ha ångest att bo i villa och bo bredvid ett elservitut då. Det är inte så jävla roligt. Nej, jag tycker du ska flytta. Ja. Det ska jag. Om 15 år kanske. Det är väl gött. Till lägenhet. Men då är det vanlife. Jaha. Mm. Ja, det är så. Ja, det har jag sagt i 5 års tid. Förstår du vad jobbigt det kommer vara eller? Du ska tanka den där, du ska pumpa däck i, eller pumpa luft i däcka, du ska byta olja. Alltså du kommer inte orka. Det är så mycket att göra med en bil så du förstår inte. Du kommer aldrig palla det. Lägg ner bara. Ingen idé. Det är fan vad gött. Nej. Du blir jobbig. Du kommer att lägga ut att du gnäller på. Jag har ingen luft i däcka. Jag är i Tyskland. Marie. Jag är inte Marie för att byta däcka. Nej, gör inte det. Det klarar du själv. Ja. Men du, jag har en grej jag har skrivit ner här. I och med att jag har så jävla dålig koll på vad som händer runt om i världen. Du har varit partiledardebatt. Mm. Ja. Vad har du tänkt ta upp? Nix. Det är, alltså, vad fan händer i Palestina? Jag ser att folk postar saker om det hela tiden. Folk, vad sker? Det krigar, gör det. Ja. Uppenbarligen. För att, ja, det är ju, jag har noll koll, jag har inte insatt. Jämt några dagar sedan jag sett att tvärmånga delar just det här. Men jag bara, jag har inte örkat gå in och kolla nu. Så därför tänkte jag om någon av er har kika. Ja. Inte djupt. Inte djupt, nej. Nej, inte djupt. Då ska vi lämna det osagt. Det gör vi. Ja. Vi lämnar det osagt så kan vi Sen så har jag en annan grej som jag har... Jag tänkte kika upp det tills den här poddinspelningen. Jag började lyssna men somnade typ med en gång. Och det är Paolo Roberto har varit med i någon podd nu där han börjar snacka om incidenten när han betalade för sex incidenten. Tills nu. Okay. Ja, incident, vad säger man då? Jag vet, det kanske är rätt. Han bara råkar. Ja, det var den där då när han gjorde bort sig. Ja, nej, exakt. Den incidenten när han fuckade upp sitt liv. Totales grande maximum. Ja. Är det någon han som skete har... det blåskåpet. Det är Paolo. Ja. Han är Ågren. Det var han. Paolo Ågren. Nej, är det någon av er som har sett han? Jag har inte lyssnat, men jag har sett lite klippet av det bara. Mm. Ja, då kan vi lämna det osagt också då. Ja, nej. Jag tror att han tycker det kan vi inte. Okej, okay. Vi kör. Verkligen inte. Aha. För det klipp jag såg så var det, då la han ut det som, när ska jag bli förlåten? Ja. Jag har också pengar som måste in. Jag ska också betala mitt hus. Jag har också barn som behöver ha pengar. När ska folk sluta upp med det här? Va? Du har gjort bort dig. Alltså, shit, sa han så. Ja. Så han menar på att ja, men nu drar vi ett streck över det här och jobbar vidare i livet. Är det för att och är... någon gång bör man, om man känner själv såklart, kunna få starta om. Men jag tror också men man inte måste... inom ett år, eller? Men jag tror också att jag, det är väldigt svårt för en annan att säga också. Man har ju, jag har ju inte varit i Paulos sits. Nej. Där hela livet bara raserar och tar ett år. Det, ett år måste nog kännas fett lång tid om du är i det. Mm. Och... Ja. Det är väl så han menar. När ska ni ge er? Men han kommer, den stämpeln kommer han ju alltid ha. Det stämmer. Men ja. Den har väl ändå vattnats ut ganska ordentligt. För jag följer honom på, vad heter det, Instagram. Mm. På grund av hans träningsgrejer. Och där tycker jag han är tvärking. Han är ju en snubbe som gick till en prostituerad i en känd bordell i en lägenhet typ i Östermalm. Ja. Och det var ju inte varit första gången som han gick och köpte sex. Och det är väl ingenting som är bra att folk ens bidrar till den typen av verksamhet. För det är jävligt många människor, även om den som han nu låg med. Ja. För det var någon sån här, ni kan ju googla bilder på henne. Typ. Som att det var okej för att hon såg bra ut. Men det är jävligt många som inte ser bra ut som blir drabbade. Och det bidrar ju till... Vad skrattar du åt? Nej, det var... Nej. Nej, jag skrattar inte åt det här. Nej, jag inte det var så opassande skratt bara. Det var inte åt det här. Nej. Tillägga det att nej. Det får du tala om sen vad du skrattar åt. Ja, jag gör det. Men för det kan låta helt sinsig. Ja. Ja, nej men alltså... Vart var jag? Jag tappade. Nej, det var hos att det finns folk som inte ser bra ut som också säljer sex. Ja, men som inte har samma förutsättningar som den tjejen han köpte av. Som, vad jag förstår, du vet, fixade läppar, botox, silikonpattar, porrstjärneutseende typ. Det finns ju de människor som blir hitlurade, trafficking, hela rubbet om att nu ska du få ett bättre liv, blir satt i en lägenhet i Tensta, hemskt, folk kommer dit och knullar dem. Och där i menar jag att han har ändå bidraget till den typen av verksamhet över den branschen. Och ett år
sorry gubben, du må vara jätteduktig på träning, men du kan dra åt helvete. Den branschen, hur menar du? Men att sälja människor, prostitution överlag. Ja, men blev hon såld eller sålde hon sig själv? Ja, det kanske inte spelar någon så stor roll, det är själva grejen som är det större. Ja. Jag vet inte, jag ska... Ja, men, förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår precis vad du menar. Ja. Ja, jag tyckte bara att, ja, jag förstår vad du menar. Jag är inte dum. För det är ju som sagt olagligt att köpa men inte sälja sex i Sverige. Det är skitkonstigt. Men är det inte lite roligt ändå att hur kan det vara konstigt? Att blev hon såld eller sålde hon sig själv? Att det är så att det spelar någon roll? Ja, det borde inte spela någon roll egentligen. Nej. Det borde ju... Fan nej. Men om jag säger till dig såhär, Krille, gå och gör det här nu. Eller om du väljer att göra det nu. Jag tror att Birra menar att hon hit hämtad... Och tvingade var henne. Jag fattar exakt vad du menar. Gjorde hon det på en eskortskida. Det där fattar jag också. Ja. Och det är klart att det är ju... Men jag tycker ju att fan, ska det ena vara fel så ska det andra vara fel också. Fast det, nej. Alltså nej. Det är olagligt att köpa. Men det är inte olagligt att sälja. Och det är ju inte olagligt att sälja för att man inte vill brottsrubricera personer som är hittvingade. Det är inte själv om du kommer från Lettland. Du är hittvingad att sälja sex. Och sen ska du plötsligt bli brottsmisstankad för att du säljer sexet som du är tvingad till att göra. Då blir du skevt. Okej, jag håller med. Där ja. Är det... det är därför ja. Det inte är olagligt att sälja sex. För att man inte ska liksom... Ett offer ska ju inte bli en kriminell. Så. Är du offentlig person och ändå väljer de här stegen? Ja, alltså, jag håller ju inte med då, Paolo i det här. Nej, då det får du sota. Det var inte det, det var inte det jag menar. Men, och sen finns det ju länder och ja, men, ta Nevada i USA. Det är lagligt med prostitution. Jo, men vi är ju för fan fackförbund där nere. Ja, där kan man ju diskutera huruvida man tycker det är bra eller inte bra. Men är båda parter med på det att ja, men jag som kvinna kan sälja på Nani här och han kan köpa. Och båda överens, ja, men jag skiter väl i vad folk gör egentligen. Jag håller med. Jag tyckte det var skitkonstigt. Jag har varit i Amsterdam på Red Light. Mm. Det var jävligt skumt att se. Mm. Ja, men det är ju... Ja, men alltså, det var skitlustigt. För vi gick runt och kikade. Och det var så jävla casual. Det typ kom någon sån här kostymnisse på cykel och bara, du vet, hoppa av cykeln, gick in och bara... Så gick han ut där och cykla hem. Och det såg så stört ut på något sätt att han gick in och blev blåst precis. Och det är någonting man aldrig har sett här omkring. Var det inte där du trampade i klaver också och fick typ skäll? Klaver? Nu var jag på väg att säga stryk, men så var det inte. Men du ville verkligen ha en massage. En klassisk massage. Ja. Inte ute efter pul. Nej, nej. Det... Utan verkligen ville ha en massage. Och folk bara blev sura på det till slut. Bara, nej, men vi ville ha en vanlig massage med ingenting sexuellt. Nej. Och vi frågade liksom, så här, vart kan vi gå och få massage? Och då fick jag ju poängtera, jag menar en massage. Och de bara, no, we're not into that shit. Så bara, men alltså, driver du? Så, men vi hittade inte slut en thai-massör. Värdelöst. Så de brukar massera det. Vad sa du? Ja, de brukar massera det, sa jag. Ja. Men, det är, ja, men det är en rätt skum bransch ändå. Ja, men, inte massörbranschen. Den är också skum. Det var en massörsalong här som torskade, var det inte det? Ja. Jo, på... Det vad heter det uppe vid skolan här? Mm. Stämmer. Fan, de har väl bedrivit någon sån här bordellverksamhet ganska länge där. Tydligen. Och inte bara här va? Pratar vi i Karneberge? Ja. Ja, okej. Jag har aldrig varit där men... Nej, jag visste inte ens att det låg någonting där. Ja. Jo, de låg. Ja, de låg. Då har vi alltså torskar i Karlstad. Oh, lokaltorskar. Undrar vilka. Det vore coolt att veta. Det finns väl överallt. Mm. Jag tänker att det här finns överallt. Det är klart det gör. Men jag tror inte att Paolo tänkte att han bidrog till sexhandeln från Lettland och hit när han köpte den fina. Nej, men som officiell person och en person som folk vet om så bör han ha tänkt på det. Ja, absolut. Men sen så kan man ju... Ja. Och sen så har han väl fru? Ja. Mm. Eller hade, jag vet inte hur det ser ut med det. Och sen så Paolo, han får väl pule. Ja, men han kanske... Men många av dem som får pule... För många offentliga personer får ju pula och ser bra ut. Men ändå åker dit med handen i kakburken på en bordell någonstans. Det är ju för att de vill inte ta risken heller. Ja. Och fastna på kort med någon random person som de skulle kunna få ligga med. Utan går de till en bordell, där håller de käften. Ja. Då kanske de inte ska vara otrogna mot sina fruar. Jag tänkte, då, jävla säga, idioterna. Ja. Men det är ju som att säga att Persbrand... Alltså, och dra den parallellen. Det är som att alla som köper kokain, de är liksom... Har en hand i massakerna som sker nere i Colombia och Bolivia. Nej, nej. Vadå nej, nej? Jag säger det ju inte. Hur kan det inte vara så? Eller
vem fan ser det så? Nej, men är det, varför ser man det inte så? Det var så jag undrar. Ja. Det är en jävla mördare, har en gabbeladd. Ja. Det kommer hit på något sätt och folk har ju drabbats för att det kommer. Ja, ja. Så man spårar det till vart det kommer ifrån, så ja. Behandla era medmänniskor med respekt. Så i alla led. Galen eller på under. Inklusive Olof K. Han bidrar väl till slaveri när man köper choklad, för fan. Ja, ja, det är det jag menar. Jag menar, var ska man dra parallellen? Det var så då, jag menar. Då kan man ju hitta någonting sånt om allt. Ja, allt, men allt, i det här allt, fallet har det blivit så extremt för att det är en tjänst. Jag säger absolut inte att det är rätt att Paolo går och köper pul. Absolut inte. Jag menar bara att man drar det väldigt extremt när det blir en kändis med. Det var det jag ville poängtera. Det är klart. Det har de ju signat upp för när de vill bli kändisar. Jag tycker det är, alltså, lika illa när han hade nog räknat Leif med att få ligga, men att han skulle bli så här fucked. Det hade han inte räknat med, för då hade han inte legat. Då hade han gått in och dragit en sjunk på toa, så hade det varit bra sen. Så köp inte, vad säger man? Pul. Fula tjejer. Ja, men köp inte, betala inte för det. Nej. Dra en, kör, gå in lustens oas, det finns en sån här X2000 Dick Masturbaya. Då var hemma och drar en maraton. Ja, exakt, hemma och drar en maraton. Ja, fy fan. Vad hade du mer uppskrivet i telefon? Här du, har jag också funderat på. För drängen skickar en video när han sätter en magnet på Mosternets arm. Ja, sluta. Nej, men, det såg jag med. Ja, men jag såg den när jag skrattade fett mycket när Blom sen skickar ett video och han lägger en ost på armen. Bara, men i alla fall, jag har sett flera stycken på TikTok. Det var så det började för mig och jag tänkte, det här är bullshit. Ja. Vad fan är det frågan om? De sätter en magnet när de har tagit andra vaccinationssprutan och så sitter magneten kvar på armen. Och så var Mosternet förbi. Och då sa jag måste testa det här. Och jag kände direkt när jag satte upp magneten att fuck, alltså det är motstånd där. Det var det? Ja, ja. Så den fastnade där. Och det beror på, har jag tagit reda på nu, att i dos 2 så är det, innehåller det en liten bit av kvicksilver och det är magnetiskt. Jaha. Ja. Så det är inget mer konstigt med det. Vill man spruta in kvicksilver så absolut. Inte det livsfarligt. Ja, men hur... Det tog de mig bort från termometern när jag var liten. För det var farligt. Ja, men hur vet du att det är kvicksilver i? Och det står överallt på Google. På Google? Googlar runt så... Googlar. Så jag har ju så jävla svårt för att lita på någonting. Morsan kollade upp det här också. Och för hon blev ju nojig satan. Hon är ju hypokondrist och sjunger om det alltså. Så det beror på kvicksilverhalten i vaccinet. Tydligen. Ja. Har jag fel? Ja, tryck jag tror det där är bulja. Jag med. Alltså, 100%. Jag tror det. Du menar att jag inte kände att magneten fastnade på hennes arm? Du tror säkert att du kände det. Det... Okej. Okay. Jag ska lämna t-shirten här sen. Mm. Vi kan alla åka dit då. Alltså, och kolla. Känna motståndet, ja. Jag idiotförklarar inte och säger att det är fel i vad du upplevde. Utan jag behöver ta en magnet på armen för att känna själv. Mm. Ja. För den fastnar ju inte, du försökte ju lite. Ja, men det är magneten i magneten. Jag kände ju, men magneten är ju... I den magneten jag använde så är det ju inte en hel magnet. Utan du måste ju få den rätt. Va? För att den andra TikTok-videon jag såg, då är det någon som drar den emot. Han säger att man ser att han verkligen sätter sig. Mm. Och sen här finns det en nöll där bara... Kan det inte bara vara något annat i armen? Det är därför jag vill prova. Ja. Kanske är mycket friktion på just den armen som blir elektrisk. Och så Kolla, det är så här, vi kan inte prova det här på Peter. För det är jävla magneten. Nej, men testa. Får ni tag på någon som har tagit 2 vaccinsprutor så absolut. Testa. Jag säger inte att det är fel, jag vill bara prova. Är det någon speciellt märke också, eller? Nej, det vet jag inte. Jag vet inte vad hon tog för någon. Nej, men det var det jag undrade om. Det var, spelade roll vilket företag inte någon som hade hon tog vaccin. Den Quicksilver 2000. Mm. Men det ska tydligen bero på kvicksilver i. Mm. Har de verkligen det i vaccin? Borde inte det sprutas ut i blodet? Varför lägger det sig som en klick för där man tar sprutan? Ja, det vet inte jag. Inte riktigt med. Jag har inte en aning. Jag säger bara att jag testar på en magnet och det funkar. Tänk om det är så bullshit så att de egentligen bara sprutar dem in en skit som lägger sig i skinnet typ. Och så är det, nu är det vaccinerat. Nej, men jag vill... Det är ju inte av den anledningen att jag är rädd att jag ska bli magnetisk. Men jag vill inte ha vaccin. Nej. Jag vill inte ha vaccin. Jag måste ta vaccin. Är det så? Det är klart det. Jag vill ut och resa.
Ja, men så det är många som säger så. Tror ni verkligen det kommer bli att man inte får resa om man inte är vaccinerad? Ja, Spanien börjar väl med det smått, tänker jag. Nu. Är det så? Ja, du behöver ha vaccinpass för att komma in i Spanien. Åh, som det ser ut nu. Det här kommer ju vara här jämt nu. Ja, ja. Det är ju här nu. Ja. Så jag tror att man måste ha det för att... kunna leva. Ja, resa. Och det är ju att leva det mer eller mindre. Exakt. De kommer förmodligen... så här, vad heter det? De kommer säkert ha med det på de officiella passarna. Mm. Tror ni inte det? Någonting. En checklista med vaccin och skit. Kanske de redan har. Ja. Ingen aning. Men jag tror det kommer bli så i alla fall. Ja, det var sjukt med magneten i alla fall. Jag trodde det var bulle. Det var så här vanligt TikTok. Åh, kolla här. Jag hade sett 4-5 olika sådana videos. Åh, det är en magnet som fastnar på armen. Så var de hemma, morsan och min moster. Och det var så här. Nej, jag måste verkligen bara testa. Mm. Samma sak med telefoner. Det har jag också sett. En video på TikTok. En snubbe som sitter med sin telefon och så filmar de telefonen med infraröd och det blinkar som att det tar kort från selfie-kameran bara 50 sekunder typ. Ja, den skickar du till den mig. Den är också sådär, what the fuck, är det for real? Eller? Alltså den här telefonen har ju koll på oss då, så är det ju. Ja. Jo, jo. Men jag behöver väl bara testa som dig då. Mm. Och ja, måste känna det. Men än så länge tror jag det är... Här står det också att vaccinet innehåller en tracking device. Det är därför det är magnetiskt. Det står på Google. Ja. Gör det så. Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Peter hämtar bara sin information från KAU:s aula. Som biblioteket. En bok från 60-talet. Jag läser och jag kan allt som står i en bok. Nej, jag använder din logik emot dig. Det var det jag gjorde. Men testa er fram. Ja, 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 absolut. Jag säger det. Är det någon som har lyckats höra på det här örjet här ända fram till nu som lyssnar på podden, som har någon som har tagit två sprutor, testa det och skicka DM. Ja. För det DM:et går till Birra och det går till Krille. Ja. Och då postar vi det. Då postar de det. Mm. För det är fucking true. Och sen, kolla här, vad heter det med... Vad sa du? Tracking device. Och även manipulativ magnetisk nanomedicin. Jag hade verkligen velat ha hört en person som är råinsatt och tror stenhårt på att det är en sån här tracking device. Mm. Och bara höra vad någon har att säga. För vem fan är jag att säga att det är på ett visst sätt? Nu tror jag inte att det är en spårningsapparat i. Det är ingen Tamagotchi. Nej, men alltså, även om man kan vara källkritisk och man kan absolut vara som du var, noll tro till nött. Det är liksom där, ingenting stämmer, allt bara skit, ingen har rätt, ingen har fel. Så är ju du, mer eller mindre. Det är okej att vara det, men någon gång så måste man ju ändå ha lite sunt förnuft i sitt tänk. Ja, men det jag säger, jag tror ju inte att det är en sån tracking device, men jag är jätteöppen för att lyssna på någon som vill motbevisa mig. Men, ja, det där blir fel för mig. Ja. Tyvärr, för att så öppen är inte jag så att jag skulle inte kunna lyssna på den personen seriöst. Jag skulle bara, alltså är du körkare? Ja, antingen så skulle jag ju sitta och lyssna och tycka att okej, han har någonting vettigt att säga. Mm. Eller så skulle jag bara, shit, det är ju synd om den här karn. Ja! Klappa han lite på axeln och sagt att ja, du ska inte ha någon tracking device. Nej, men vänta lite nu, jag kommer att tänka på en grej. När vi hade en snubbe som kom in på förra studion och jobbade på. Mycket märklig herre. Han gick och kliade sig på halsen när han kom in. Så hade han en symbol tatuerad. Som han var tvungen att få en cover-up på. Jag bara, okej, varför detta? Han bara, jo, jag känner mig övervakad när jag har den. Jag bara, vad fan menar du? Han bara, nej men jag kan inte ha den. Jag känner mig övervakad. Det är inte bra liksom. Jag måste ha en symbol som säger att jag hatar bögar. Jag blir så här, va? Kom ut ur garderoben nu istället i kar. Och den typen av människa kanske är den som tror att det är en tracking device. Jag vet inte, jag vill höra. Mm. Peter. Ja, men alltså, okay. Menar du bögar? Ja, precis. Ja, och så säger han, jag är inte tror det. I alla fall, jag menar bara att hur, alltså om du får en tracking device, hur vet man att det är just du som har fått det med tanke på att vaccinet mer eller mindre sköts på löpande band? Har de någon slags streckkod då? Eller som först loggar i någon slags databas som någon mindful hacker sitter och tar reda på då? Eller? Garanterat, för hur annars ska de kunna sätta det typ så att du vet att du har ditt vaccin? Ja, men alltså du är helt skev. Det kanske blåtand i den som är in till telefonen. Det är därför IR-kameran fotar i var 50 sekund. Check, check, smack. Alltså jag har ju blåtand. Ja. I mig. Mm. Jag är ju blåtandad. Men det vet ju jag om. För att jag har ju ett stort hela batteri i röven. Men jag menar, du kan ju inte bara
sätta in det på någon. Alltså, vad ska man ha det till? Jag lovar, det sitter någon rik jävla gubbe någonstans här i Värmland och äter någon medvurstmacka nu och håller koll på alla sina battery packs som tar i Värmland. Men det är han Peter, nu är han och badar igen. Säg inte så där. Säg inte så där. Varför det? Därför att det kanske går att kolla vart jag är. Säkert. Ja, det är klart. Jag har telefon i för sig idag, så ja, det är det. Ja, nu är Peter en av dem där, alltså, ja. Inte han kan ta seriöst. Ja, exakt. Nej, nu kommer men... nästa gång vi sitter här nu, då har Peter gått in allt han kan på. Men det är, du blir en alien. Jag har inte tid. Han har foliekalsonger på sig. På tal om alien. Jag har inte tid. På tal om alien. Jag vet vad du ska säga. 1 juni. Aha, vadå? 1 juni i år. Aha. Då släpper de all information de har som de kan släppa om UFO:n. Jaså? Ja, Trump röstar igenom det. Så att de släpper dokument 1 juni i år. Så då kommer TikTok bland annat vara överflödat med konspirationsteorier, lizardmans, among us, du vet, UFO:n, rubbet. Så 1 juni, då kommer det vara kaos. Kommer vara väldigt mycket fake också, tror jag. Folk ja, som säger att det här är officiell... Det är klart att det blir så. Ja. 100% att det blir så. Jag menar, hur många så här konspirationsgrejer, inte bara ett gäng ja men så här joltkoledrickare som sitter framför datorn och det är feta. Jag gillar de här flat earthers som ja, gör det testet med lasern och bara så här, det gick inte. Ja men det är ju det, alltså, de tar det där flat earth på sån jävla allvar. De åker ju runt och föreläser om det och så här, jag har sett folk ha så bilder på Facebook så här, flat earther. Man måste verkligen bevisa för folk att jag tror åtminstone att han är platt. Ja, här skyltar jag med att jag är officiellt dum i huvudet. Nu vet alla om det, för ni kan se det på min Facebook. Ja, och de skyltar ju inte med det för att visa att så här tror jag, utan de gör det för att de vill övertyga alla andra också. Ja, men vill också provocera. Ja, dels där, eller så tror de så hårt på att jorden är platt så att det, du kan inte gå runt och tro det som är fel. Ja, alltså, jag har ju varit sån där för med konspirationer och sånt där. Jag menar, det vet jag ju nu. En viss del av mig var ju för att provocera bara. Jo, men många för av dem här är tvärt emot, för att vara tvärt emot. Jag har en störning i mig. Det är så här, jag måste göra tvärt emot. Mm. Jo, men många är ju lågbegåvade. Ja. Uppenbarligen, som tror det här. Ja. Står det med en laser och tror att man ska upptäcka en kurva på 100 meter. Du kanske får gå lite längre. Ja, men det är också så här lustigt, om vi nu verkligen ska ta reda på om jorden är platt, hur fan ska vi göra det? Ja, alltså det går ju mer eller mindre rätt enkelt att göra det. Hur då? Ja, det finns ju satelliter och bilder gör det ju. Men okej, okay, ja, men de är fake. Det behöver så alltså, mycket pengar om man vill bevisa det för sig själv. Om jag man menar verkligen att vi vill... har, vart är din satellit, Peter? Jag har ingen satellit. Den i röven räknas inte. Varför inte då? Nej. Nej, men jag menar om... Det är just därför det här är en sån här grej som det är lätt för folk att tro på att jorden är platt. För att det är så jävla svårt. Speciellt om man bara ska liksom basera det på det så här, som grejer som man har lärt sig i skolan. Typ att det här fungerar så här på grund av gravitationen till exempel. Ah, men vad är gravitation? Jag har aldrig sett gravitation så jag tror inte på det. Det är, så här, det är fett svårt att bevisa för dig själv att jorden är rund. Det är det. Ja. Även fast vi ser tecken som inte de gör, men det är för att de bortser från väldigt mycket grejer som vi ser som bevis. För att det är där vi har blivit lärda liksom. Okej, så hur förklarar de gravitationen då, att vi hela tiden åker uppåt? Jag vet inte. Det gör de, nej, dels det, men de tror typ bara att det är så det är liksom. Det är tyngd i det så du åker neråt. Drängen, tar du med men det har ingenting med gravitationen att göra enligt dem. För det nej, finns men inte. De är ju muppar. Jag har ju sett film på dem när de står still och väntar på att se när jorden ska snurra. Mm. Va? Ska ja. Stå? Vart då? Nej men de står, ja, och väntar och tycker att det borde jag kunna se om jorden nu snurrar. Varför syns det inte? Vart ska de se det? Ja, det är det jag menar. Det inte går att se. Det är sant, man kan faktiskt se det. Du vet den där gången du hade den där jävla flyten och vann över mig på den där boxningsbollen. Ja. Jag lovar det precis när jag slog så. Jag lovar det. När jag... Alla gånger. Men det är ju så här, var och en är ju salig på sin egen tro, som det så fint heter. Ja. Att det finns flat earthers, att det finns folk som tror på konspirationsteorier, att det finns folk som tror på andevärlden, att det finns massa saker. Vi som sitter där och säger att de är korkade. Mm. Jag gör inte alltså, det. De får jag gör tro, det. Alltså, de får ju tro på vad de vill. Annars, exakt. Ja, men, har du ett bevis för att Jesus fanns? Fanns du då? Nej, då ska du rata 4 miljarder människor som tror på Gud. Nej, men alltså, alltså det är ju, beror ju på hur långt man drar det här med. För mig spelar det ju noll roll. Det finns ju bevis. Jag tror på Aladdin, ja. Men det finns ju bevis på att Jesus har funnits. Jag tänker, folk får tro på vad de vill. Nej, men det gör ju det. Vadå? Det finns bevis på att Jesus har funnits.
Ja, ja, jo, jo, men... Nej, men att han klivde vatten då? Ta alla indier då som tror på... Som är hinduismer. Ja, det får de väl vara. Men jag tror inte på det. Nej. Nej. Men låt folk tro på vad de vill. Vill de tro att Flat Earth är cool? Ja, men, om, så, jo, jo, men om de får tro på vad de vill, men jag får ju tycka att de är korkade om ja, jag vill. För det är det jag tror. Ja, ja, det är ja, klart. Jag tror att det är korkade. Det är ju så vissa konspirationer. Folk som tror stenhårt på det. Det kan ju mest vara lite så här, jag menar, gulligt tänkt av dig. Mm. Men inte mer som så att jag går runt och stör mig på det. Nej. Inte längre i alla fall. Nej, det är roligt. Det är ju så jävla ja. Onödigt. Ja, ja, som fan också. Peter. Ja, men verkligen inte. Jag... Alltså om jag har tråkigt någon kväll så kan jag gärna titta på någon konspirationsgrej. För att få skratta lite. Testa. Du blir ju irriterad, det är ju det som är grejen med. Nej, jag, jo i början. Han var ju bra av att vara irriterad. Men sen blir jag ju glad för att jag märker att jävlar vad körkade det här är. Säger de inte att månen är bara skapat av NASA eller något? Men alltså, de säger jättemycket konstigt. Det finns ju olika, en illusion. Ja, men det finns ju olika, vad säger man, falanger inom Flat Earthers. Ja. För de är inte riktigt eniga ur om hur det fungerar än. De har ju ingen riktigt så här enig tro som vi har. De är bara som... eniga om att den är platt. Precis, men hur den snurrar, hur den åker uppåt, neråt, om solen är en lampa. Eller, alltså, det finns massa olika falanger inom den här Flat Earth. Precis som det finns i någon religion. Jag tror det vore så jävla king om de hade rätt. Ja, fast de har ju inte det. Ja. Det vore så jävla king om de hade alltså, rätt. Jag tror ju inte att jorden är platt. Men skulle det... Jag tror också att, säg nu, jag tror jorden är rund som sagt. Mm. Säg nu att det kommer imorgon så går, vad heter han? Bush eller vad säger man? Inte Biden. Biden. Och bara säger, jorden är platt. Så är det. Jag tror inte folk skulle tro på det ändå. Nej. Det är väl klart de inte skulle. Ingen skulle tro på det. Jo, men jag lovar. Bara, konspiration, det är en, vad heter det? Hologram som sa det, det är inte han. Jo, men alltså, varför skulle någon hitta på ens från början att jorden var rund? Är roligt. Eller ha, platt tror du menar det. Nej. Platt, det, jag vet faktiskt inte. Jag vet inte, var det inte det jag pratade? Det var någon i alla fall jag pratade med, för då frågade jag den frågan. Då sa han, ja men om man kan lura hela världen till att den är rund, då kan man ju lura dem till vad som helst. Ja, det kan det var svaret. Ja, grundlurad kanske, jag vet inte. Det var ju ett kaffet argument, men ja. Ja, okej. Vad finns det mer för så här körkade konspirationer? Ja, Illuminati. Alltså, vi har ju såna där klassiska Loch Ness-odjuret. Ja, ja. Sasquatch, eller vad heter han? Den jävla Bigfoot-grejen. Megalodon-hajen. Alltså, vi har ju hur mycket som helst. Ja, och det finns folk som spöken. Tror på det också. Oh. Andevärlden. Spöken är intressant. Ja. Har ni sett när de lurar en sån här... Vet ni vilka Nelk är? Nelk. Fullständ. Nej, youtubers i alla fall. De lurar en kille som tror stenhårt på Bigfoot. Ja, ja, ja. Och de gör det så jävla bra. Alltså, det är helt vilket skämt. Alltså, det är bra de är... skämt, men det är ju elakt mot han. Han måste ju någonstans ha blivit överlycklig i själen. Han är ju helt förstörd först, tills han fattar att det är ljug. Det är bara driv. Alltså, när han låtsas gå fram och blir knullad av den. Det är sant. Och de säger det bara att han måste dit också och prova det. Alltså, typ, det var stengött. Han vill spruta på det. Kolla på den. Nelk. Det finns det är så, det, sekter och sån här skit också. Samma dret. Ja. Ja, de tror ju stenhårt på saker. Ja, och de har ju fel varje gång oftast. Det är det som är så kul. Ja, ja men de tror på det. Jag tänker, tror du på någonting som får dig att bli en bättre? Och en... Ja, fast de blir ju sällan bättre människor. Då. Jag vet, jag har träffat några här ute, säger Jehova heter det. Jag tror det heter Jehova. Nej, det är ju en annan där. Det är de som är på norr strand. Det heter Jehova. Ja. De hade... Alltså, jag sa till dem... Jag kan köpa allting ni säger med att det var någon som gick på vatten och det klöv vatten och allt han kunde göra. Mm. Om det är psykedeliska droger med i bilden. Då tror jag att precis vad fan som helst kan ha hänt. Mm. Och säga att det var jättevanligt med att jaga den där jävla DMT-grodan och skrapa gift ifrån den och bli tvärhög på kvällen. Då kan du ha sett de här grejerna. Ja. Men inte utan, det tror jag inte på. Nej, jag tror det. Exakt, de kanske verkligen tror att de såg det. Ja. Jo. Precis som folk som tagit ja, nu verkligen tror att de... Uppenbarligen såg ju det då. Ja. Alltså jag tror att bilden... Vilka de, det är oftast bara en människa som har skrivit de här grejerna. Ja, men som han... sen har övertygat andra att kolla här vad jag såg. Ja, men jag tror ju att... Ja, jag vet inte, kanske. Ja. Så, ja. För jag har ju läst Bibeln. Och jag tror ju att det här var bara typ godnattsaga för barn på den tiden. Mer eller mindre. För det är ju typ så språket är. Förutom gamla testamentet som är fett sexistiskt, men... Jaså? Ja.
Läs. Det är fett. Läs. Sexistiskt. Sexistiskt, ja. Kolla, du säger det till mig som aldrig har typ läst en bok i mitt liv. Läs gamla testamentet. Nej, man är inte Bibeln. Vad är det som är i himmelen? Ja, men det är ju en bok. Helgat vare ditt namn. Det är ju en bok man vilja, måste läsa. Så som i himlen, så och på jorden. Ja. Vår dagliga bröd, giv oss idag. Och förlåt oss våra synder så som vi förlåter dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten. Amen. Du glömde i evigheten. I evigheten. Amen. Den där, alltså, den där lärde jag mig på konfirmationen. Men de har ju gjort om den typ 11 gånger sedan vi lärde vi oss den där? Ja. Det var typ första gången jag hörde det, trodde jag. Alltså. Men det var då Blom upptäckte cannabis. Det var rätt bra att du kom ihåg den ändå. Ja, det var jävligt bra. Han läste inte. Nej, han sa nu det bara. Ja, ja. Nej, men den är fel, för de har bytt ord och vänt och ut och in på vissa ord. Så. Nej, men jag kan starkt rekommendera Bibeln faktiskt. Väldigt bra. Men på vilket sätt var den sexistisk? Som en sexnovell, eller hur menar du? Ja, men den är väldigt... Först och främst så är den ju... De tycker ju inte om samkönade personer, till exempel. Gör de inte i Gamla testamentet. Det är där de säger att det ska stenas och allt vad det nu är. Pratar vi homosexuella? Det gör vi nog. Ja. Ja. Och då, ja, men jag vill inte säga för mycket och spoila. Nej. Jag är ju jag kan inte berga mig mot Bibeln nu. Vill inte spoila Gamla testamentet. Nej, det är klart. Det är nog lugnt. Nej, men jag har ju spoilat fett. Jag har ju spoilat fett mycket förut. Ja, och nu tänkte jag att nu ska jag inte spoila. Ja, det är ju där de ska stena och hålla på. De säger att kvinnan ska tiga i församling och allt vad det nu är. Så att den är ju väldigt förnedrande på det viset är den ju. Så att, ja, det är den dåliga sidan av Bibeln, tror jag. Men det klipper de oftast bort, de som är typ kvinnliga präster, tror jag. Jag vet inte. Ja, det finns ju homosexuella präster också. Ja, precis. Men det här, så Bibeln är lite ett smörgåsbord, vad jag har förstått. Alltså, du tar det man vill, eller? Då har de tagit ut det de vill, då. De känner Ja, men det känns lite så. Det passar mig. Jag säger, jag har inte läst teologi eller någonting, så att jag vet inte, men det känns som det. Vad heter det? Teologi? Teologi. Läran om religion. Heter det så? Tack. Ja. Alltså, jag sitter där och droppar ord med Peter som att jag är på universitetet. Ja, men var det inte så här kyrktvång på din tid? Nej, Fader vår som är han har jobbat himlen. Som väktare på universitetet. Helgat vare ditt namn. Ske din vilja så som i himlen och så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss för våra synder. Så som vi förlåta dem oss skyldiga äro. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evigheten. Du glömde också någonting där. Skitsamma, det var bra. Brapp. Säg till dem. En shout out till Gud. Vaka över oss, se efter oss, bringa oss lycka. Precis. Nej, men alltså, alltså folk får vara religiösa, absolut, men jag kommer aldrig någonsin att tro på det. Du är ateist. Agnostisk ateist, ja. Det skulle jag precis säga att jag också var. Agnostiskt ateist. Vad fan är det, Bird? Vad är agnostisk? Alla är det, mer eller mindre. Kring. Det är också ett ord jag kunde. En agnostiker är det någon som är så här, jag vet inte. Lite så. Jag kan ju inte bevisa att det inte finns en gud. Men nej, man ska väl inte behöva... Man tror på det, saker. Ja, men jag säger precis det. Men jag kommer aldrig bli övertygad till att tro på det. För att jag tycker att religionen är roten till det mesta ont i världen. Mm. Och det är vad jag tycker och tror. Ja. Men jag tycker inte att... Varför ska man behöva bevisa att någonting inte finns? Det är väl tvärtom, eller? Att om man säger att någonting finns ska man väl bevisa det. Och de som inte tror på det ska vi inte behöva visa att det inte finns. Fast det är ju oftast så ibland. Och jag menar... Ja, men det är så ju konstigt. Ja, och jag har ju... Alltså jag tittar så mycket på det här så jag mår bara illa när jag tänker på det. Jag orkar inte babbla om det här. Shit, mitt huvud. Mm. Ja, men okej, säg så här då. Okej, jag kan inte hålla mig. Fuck också. Hatan när det blir så där. Bara kommer upp så där. Men ett exempel är då som jag tycker är bra. Som jag hörde ifrån... något klipp någonstans. Att om du tar all vetenskap puff, och lägger i en hög på bordet här, får inte plats, men symboliskt. Ja, och så eldar vi upp det. Upp med det. Och så gör vi samma sak med alla religiösa texter och böcker och symboler och gubbar och figurer. Puff, så är det borta. Så. Och så om 100 år, säg 1000 år, så tror jag fortfarande att 1 + 1 kommer vara 2. Men jag tror fortfarande inte att Jesus har gått på vatten. Om du är med på vad jag menar.
Nej. Vetenskapen går ju att återskapa. Vetenskapen går ju att återskapa. Det är så jag menar. Men jag tror att det är väldigt svårt om 1000 år att återskapa Bibeln. Mm. Ja, du menar så, ja. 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 Förstår du vad jag menar? Men jag tror 1+1=2 även i Bibeln, va? Jo, men alltså, du förstår vad jag menar. Ja. Och så är jag Rita det som är lustiga med allt det här. Du förstår vad jag menar. Alltså, jag fick en sån jävla mindblown. Jag fick reda på att 1+1 inte alltid är 2. Det är helt sjukt. Det är 3 ibland. Alltså när Lose la ut en bild på han och hans brud och deras barn och skrev 1+1=3. Och jag blev så här, what? What the fuck, det stämmer ju. Det blir ju 3. Ja. Ni förstår vad jag menar. Ja. Ja, tack. Jag är ju inte Reed liksom. Inte alls. Herregud. Jag menar bara att jag tror mer på det som går att bevisa. Mm. Ja. Därför blev man väl rätt logiskt, tycker jag. Nej, ja. Vissa för mig då, i alla fall. Ja, för det mig. Trodde jag med till Lex var här. Och mindfucka mig på Espresso House. Jag visste inte jag skulle bete mig nästan. Jag blev helt så här, shit, det här var creepy det. Man går ju oftast på vad andra bevisar för en. Mm. Det handlar ju om vad du väljer att tro på. Jo, men jag det är oftast ju du skiten. Som bevisar det, utan du väljer ju vilket bevis du... Jo, men jag höll ju det. Just den grejen, ja. Där höll det störde mig lite faktiskt. Där blev jag lite så här, berätta då vad som hände. Tackar, gubben. tackar gubben. Alltså mannen. Så det som hände mannen, det var ju mannen att mannen då vi satt på vi satt på Espresso House. Det var du, jag och Lex. Och Sandra var där. Och Lex är han som är här och persar i studion. Ja, och det som inte vet. Och Fepper var med på Espresso House. Ja, yep. Och det som hände var att Lex sa till mig att man kunde nästan, du vet så vad heter det, telepati heter det, eller säger jag fel nu? Teleportera. Nej, alltså du kunde styra saker med din tanke. Alltså tankekraft. Mm. Ja, och då sa han så här, tänk, han höll en kedja med nyckel längst ner. Så det blev som en pendel. Mm. Du vet som en pendel är. Ja. Bra. Och så sa han till mig, tänk att den ska snurra. Och så det är klart den snurrar liksom. Och han höll ju i den och blev så här, men du snurrar ju på, lägg av liksom. Och så sa han till mig att man höll i den du och tänk. Och jag försökte hålla still, ja. Men den jävla skiten snurrar ändå. Och då blev det fakt i mitt huvud. Men vadå, även när du inte tänkte? Nej. När jag tänkte att den skulle pendla istället, så pendla skiten. Istället för att snurra runt. Och det var det som fuckade mig. Vadå? Precis. Så det satt jag med. Ja, men du måste hålla den jävla grejen själv. Han gjorde på mig också. Man blir så här, what ja, the fuck? Ja, det är klart. Ja. Att om du tänker, nu ska den snurra, då kommer ju nog din hand. Ja, men det var ju det utan som... Utan att du märker ja, men... eller känner eller ser det, ja, kommer den göra de rörelserna. Det är samma sak som... mig för att den inte skulle. Ja. Men ändå, så, det var det som fick mig. Men det är samma sak som händer om du går ner i en... Om någon tar ner i en hypnos till exempel. Det var en som gjorde det på mig. Hon skulle räkna ner mig från 10 till 1. Och så skulle jag sitta med händerna brett isär. Så sa hon, nu kommer jag dra mina händer emellan dina händer. Och då kommer dina händer sättas ihop. Mm. Jag tänkte så här, för efterbliven eller? Och så blundar jag. Och det är så här, jag känner hur händerna bara dras ihop. Mm. Och det är liksom, jag vet inte. Typ som att hon sa till mitt undermedvetna. Att ta ihop dina händer. Det är kanske det som händer. Jo, det där har jag känt också. Fett läskigt. Att händerna åkte upp, tror jag det var, eller någonting då. När man höll på när man var i skolan. Men vadå, jag tyckte du sa emot dig själv typ. För att du satt och tänkte på att den inte skulle snurra och den snurra. Det är väl att den inte funkar då, eller? Nej, men alltså, nej, jag menar att jag försökte. Men alltså, jag försökte att inte göra rörelser. Alltså, jag tyckte att jag höll så still som bara möjligt. Så att den inte skulle snurra. Är du med? Men samtidigt tänkte du snurra. Precis. Hur då? Samtidigt som du tänkte, nu ska jag inte snurra den. Men era fuckfaces, är du sär? Jo, jag fattar, ja, exakt. Sluta få mig att bli muppdad. Jag menar bara att jag höll inte vi som var den. Nej, men jag höll i den. Och jag höll i... Kolla här, Peter har tyghjälm på recept. Tar du lugnt? Nej, men jag fattar vad du menar. Men om man håller den så här, och den snurrade. Och du tänkte, jag ska inte få den snurra, och den snurrar. Nej, men alltså... Men det är ju att du bara håller någonting rakt ner som, och att den snurrar utan att du gör någonting som blir såhär, vad fan händer? Tack. Exakt. Mm. Typ som, nu har jag ingenting här, men säg att den här nu håller jag i mina glasögon här, att jag håller ner den nu och den börjar snurra. Eller om den börjar så här och jag försöker vara still, det hade varit lustigt. Eller om de sattes på mitt ansikte nu. Ja, men det inte är en grej då som ska göra så när man håller den. Ett halsband. Men det var ju en fucking en kedja man har till nycklarna. Ja, men den kan väl fortfarande vara för att den ska vara så. Eller så var det en snurrleksak som det var poängen med det hela var att jag blev mindfuckad, för jag trodde inte på det, sen blev övertygad om att det funkar, så jag störde mig. Han köpte den på Tobbe Trollkars webbutik. Ja.
Nej, det gjorde han inte. Jag ser så här Peter gå med två ekrar framför er som så här viker ihop. Ja, du! Det har jag ju sett att det går ihop. Fan, det är sjukt. Jo, det kan väl vara samma sak. Det behöver inte vara bara shit. Oh, jag såg inte att det var... Jo, det gjorde du. Ja, men det var han som sa att man kunde göra det. Och jag trodde inte på det. Jag tror fortfarande inte på att om jag sträcker ut näven här så kommer jag strypa Blom som Vader gör. Jag tror inte att det funkar. Ändå testade du. Ja. Jag menar bara att han fick mig att tro på någonting som jag inte trodde på. Men du trodde ju fortfarande inte på det, sa du nu. Ja, men alltså, provocerar han mig nu? Nej, du sa nyss, jag tror inte på det, men han fick mig att tro på någonting jag inte trodde på. Från början. Men tror du på det, telepati nu? Nej, inte telepati i den bemärkelsen telepati som du bara menar. Bara man har ett halsband. Inte Star Wars telepati nu, eller Jedi telepati, eller Iron Man, eller någon jävla fucking superhjälte. Jag menar bara att det, vi lägger ner det här. Nej, men du blev överbevisad att smycket rörde sig i handen. Det tror du på. Men du tror inte på att man kan brevväxla med varandra genom tankarna på kvällarna hemma? Nej. Exakt. Det tror jag inte på. Men jag tror däremot att man kan tänka samma tankar och komma in i samtalsämnen för att man sitter och tänker på någonting. Ja, utan tvekan. Det har jag upplevt så sjukt många gånger och det är så jävla stört. Ja. Alltså speciellt när jag sitter och gaddar. Det har hänt stört många gånger att jag börjar tänka på en kund som jag gaddar för ett halvår sedan. Mm. Och så kommer personen in så bara, ej vad sjukt. Och så många gånger jag har uppmärksammat att det är sådär. Ja. Och att jag på riktigt i stort sett varje dag kollar på klockan 13.37. Mm. Jag har gjort det i så många år. Jag förstår inte hur det är. För att du är lit. Tänk om tankar är som moln som är i luften bara. Ja. Ja, men jag tror på tankar. Jag försöker alltid att rikta mina tankar till att de gör min verklighet bättre. Förstår du vad jag menar då? Ja. Jag försöker sätta mig i en position där jag vill vara istället för där jag inte vill vara. Som Conor McGregor när han satt i sin skitbil. Fast i tanken så var han i sin Bentley eller vad det nu än var. Mm. Jag går inte runt och väntar på att jag ska bli sjuk. Törligt, det går ju magsjuka i min släkt sedan 60-talet. Så nu blir jag säkert dåliga just det. Så nej, jag blir inte sjuk. Mm. Det låter lite som The Secret. Exakt, det är därifrån jag har fått det. Attraktionslag. Pengar och attraktionslagen. Jag läste den boken, för övrigt den enda boken jag läst. Och Bibeln. Jag har inte gjort det. Till nästa gång. Men när jag läste den boken... Läs inte Bibeln så påverkar du blir om du har läst en bok. Nej, men, hela ditt liv efter den. Kolla här. Alltså, efter den boken så fick jag så... Det var så sjukt mycket hur... Jag märkte hur jag upplevt saker i mitt liv. Genom att jag tänkt att jag redan är där. Vet du vad jag menar? Mm, det är precis vad du menar. Ja, och då blir det så här, bara, shit vilken jävla... Att jag inte läste den här tidigare. Och den har gjort mycket för mig genom att bara försöka styra mina tankar till någonting bättre. Mm. Och det är inte så att jag tänker att jag väljer ett liv utan regn. Så det kommer inte regna hos mig. Vissa tar det till en efterbliven gräns. Ja. Det är mer att jag inte väntar mig att det blir skit av allting. Tror inte du försöker slumpen. Vara positiv lite så åt det hållet. Eller jag är positiv. Det är ingenting jag försöker att vara. Det är jo, men i tankarna menar jag. Ja. Jag är optimistisk. Mm. Sen så är det inte alltid att man är sån här. Man har väl sina dips och är förbannad ibland. Men... Det är bara för att du är diabetiker och inte äter bra ibland. Ja, det påverkar något så vansinnigt jag över dig. Jo, jag är fortfarande kvar i pendeln. Tror ni inte att det kan ha med magnetism på jordklot att göra? Jo, det var det jag försökte få med det här. Med pinnarna, ja. För det är fan sjukt. Vad heter det? Jag vet inte. Kompass. Nej. De går med såna här pinnar och mäter ut vart vatten är. Currykryss. Ja. Currykrydutta. Men det var det jag menar. Det har ju också med vatten och magnetism och sådär. Ja. Det var så jag tänkte att det hade lite samma. Det, jag vet inte. Morsan har ju en sån här kristallpendel som hon sitter med. Första gången Marie träffar min mamma. Gick det bra eller? Så sitter hon med den här pendeln och den snurrar antingen höger, vänster eller vänster, höger eller gick i cirklar. Mm. Och Marie tar den och håller den helt still. Och så säger hon, beror inte det på hur skakar du är? Då blir morsan sur och sa, nej, nu tar jag den här pendeln. Nu måste den ladda i månljus. Ja, det var väl lite extremt kanske. För det med currykryssarna, det upplevde jag hemma när de letade efter vatten för att stänga av vattnet i huset. Alltså, det var helt sjukt. Jag gick först med en sån där jävla maskin som de hade att leta efter vatten. Mm. Nej, jag hittar det inte. Så kommer en gammal gubbe med två jävla pinnar i varsin näve. Så gick han fram och tillbaka och whoop, vek dem åt sidan. Ja, här är det. Så fick jag lyfta upp en av plattorna hemma och så började de gräva. Och det var precis där det var. Ja, det var, så tänkte jag också.
att det hade lite med det där att göra. Jag menar bara att det fuckade mig. Ja. Jag trodde inte på det. Alltså, sen första gången jag hörde det här med currykryss. Att man inte ska sova i currykryss. Och katter trivs inte i currykryss. Mm. Och det var massa jävla grejer i det här krysset. Då har jag tänkt att jag ska prova den här jävla grejen med två cykelekrar. Det är flera år sedan jag inte gjort det än. Så vi får fixa det. Vad är du för hitta ett kryss hemma menar du? Eller vadå? Nej, men jag vill bara uppleva... Att han böjer sig. Här vet jag är vatten nu. Nej. Här ska inte jag. Men det är ju inte bara vatten. Här ska jag inte vila. Böjer sig vid. De ska ju gå ner i spagat i själva krysset. Mm. För vad de hävdar då så ska väl jordklotet vara uppdelat i fyrkanter liksom. Ja. Och i de här kryssen ska det vara en, ja, en energi som du inte ska... Hur många kryss finns det? Du sover inte bra där. Nej, exakt. Du sover inte bra i det. Mm. Kolla bara på djurrike. Mm. Alltså du som jagar Peter, tänk dig om det verkligen... grunden till att ditt skithåll är kaputski att du söver i ett fucking kryss. Ja. Ditt daimkryss är ett currykryss. Men Peter, du som jagar, du vet ju det. Jag menar, djur sover inte i currykryss. Och de har sina naturliga stigar. Det är därför det blir fucked up när folk sätter upp där viltstängsel vid vägen. För där har de gått. Alltså de går på sina naturliga stigar. Mm. Det är också med hur jorden ser ut och hur den fungerar. Det är väl därför man ska skicka in en katt, va? Och där katten sätter sig, där ska man söver. Ha sängen. Ja, ja, så är det. Ja. Det är som de säger. Då har man fan hönsad hemma på katten. Får bestämma om du ska då är ett gott tecken att min katt ligger i min säng hela tiden. Ja. Ja. Nice. Ja, men det... Shout out till Simba som hör på Drottninggatan podcast. Brapp, brapp. Säg till dem Simba. Miau. Kan du inte ta med honom? Så mycket som feper de matar den där jävla katten. Det är ju helt stört. Ja, han får inte lika mycket mat längre. Så jag ger honom bara torrfoder nu också. Och så ger han lite åt gången istället för att fylla så här överfull skål varje gång. Och ge han en halv burk. Ja, jag vet säkert nämnt det här tidigare i podden. Men det vet jag, misstag jag gjorde när jag hade mina katter. Jag tänkte ju lyxa till er och bara ge dem blöt mat. Alltså, jag tycker det luktar shit i lägenheten sen, eller? Det var... De gick runt och fes. Jag undrar så här, vad fan är det som luktar? Det är katten som går runt och fiser. Så man ska inte ge blöt mat till litin, fattar du väl? Fick någonstans ett törr mat. Just det, din katt och papegoja har du haft. Har du hört någonting om utterförbud? Nej. Han lever och frodas. Jävla fågeln alltså, fy fan. Jag är så här sönderstressad från jobbet. Bara, jag kan knappt hålla upp ögonen. Så kommer jag hem och säger att fuggujävlar sketer ner i buren och bara, jag orkar inte nu. Jag bryr mig inte. Jag lägger mig och söver. Aj fan. Ja, den är inte kvar i bilden längre. Det kanske kommer någon mer djur från småningom. Det blir en chicken nugget. Hamster kanske. Chicken nugget. Min dotter tjatar efter den jävla hamstern, men nej. Vadå då? Jag vill inte ha någon djur. Nej, nej. Fast dottern vill. Ja, men hon får ingen hamster. Ta Krilles katt då. Nej. Simba var kvar hos Krille. Kan vi ta dina katter då? Alltså, okej då. Kolla här, skulle jag ha hus? Det har ni väl? Jag har ingen då katt. Skulle du kunna ha en katt. Ja, men en katt som din sambo rör sig själv. Men kan du ge bort hennes katt? Nej. Men du kan ge bort min. Ja, det är klart. Det är rätt elakt att ha katter i lägenheter. Ja, speciellt om man gör som du gör. Vad gjorde jag? Du, mina katter hade det bra. Vet du många? Jag köpte... Jag vet inte hur mycket pengar jag har lagt på kattlådor. Nej. Jag såg kattlådor på mig. Fuckar, jag tänker ta bort den här skiten. Jag köpte mig en ny istället. Varje gång jag var fika. Bytte du kattlåda istället för att bara ta bort skiten? Ja, 70 spänn kastade jag en kattlåda. Vad sjuk. Ja, men det är vidrigt alltså. Jag menar bara inte att katterna var de enda. Det var mer det jag menar. Enda? Enda som gick på lodda. Precis. Jaha. Det var ju fler som gick på. Någon sket i lådan, jag vet inte vem det var. Nej. Det är reet om någonting är. Ja, det är det. Mm. Ja, ja. Ja, men det är mysigt. Ännu mer reet är det om man sa till Existin att jag har en överraskning till dig. Det är fan next level alltså. Det är, ja, det är det. Nästa ja, det. Nivå. Ja, ja, ja. That's me. Next level retard. Det är svinkul. Ja, snart. Vi har haft en liten paus här. Japp. Yep. Vi skulle fortsätta diskutera om lite psykisk ohälsa. Men vi har inte tid. Vi som vi har är barn. Uppe i 1,40. Ja. Snart. Tiden går fort när man har roligt. Mm. Det som låter i bakgrunden är att Feppar häller i kaffe i våran jobbmil-apparatur. Ja, det gör vi. Oj. Hur som helst, vi har inte tid mer idag. Vänta.
Du har inte tid med idag. Vi andra har gott om tid. Skyll inte på oss att du måste avvika. Drängen måste också ge sig. Ja. Jag har också barn. Ja. Och de hus. Barn. Det är det här jag menar. Jag har katt, men jag kan vara kvar. Skyll inte på barnen. Alltså, nej, som den. Ni vill inte sitta katt. Här. Jag har ingen sambo har katt. Ja, ännu tänker... värre. Jag är styrkattspappa. Vet ni hur det är, eller? Innan jag glömmer det, med psykisk ohälsa. Kevin har varit inne mycket på det här nu och postat mycket på sin Instagram. Kevin Örman. Där han pratar om att han själv mått dåligt, ångest och hjälper många andra. Så in och kika på hans Instagram på Kevin Örman. Örman. Och så får vi prata mer om psykisk ohälsa. Och... Det kan vara bra när Kevin är med. Ja. Exakt. Oh, ja. Och då tar vi det antingen nästa tisdag eller om det blir ett avsnitt innan. För nu var det fan fett länge sedan vi spelade in. Jag saknar det som fan. Det var fan, alltså. Kul som fan idag. Ja. Riktigt bra tugg. Ja. Ja, idag var det bra. Ja, vad roligt. Det är bra. Gud ja. Gud, ja. Ja, det lät övertygande, Peter. Ja, gud. Men Peter sitter och... leker med sladden. Vad har du på bordet ens där? Det ser ut som att du har kavlat upp bord... Alltså, det är fliser från bordet på undersidan. Ja, exakt. Det är stämjärn som man har satt och rev i bordet. Nej, men det är fliser från undersidan. Varför har du revit upp fliser från undersidan? För att när ni har pratat om saker jag inte fann intressant så hade jag tråkigt. Så du har satt och hyvla. Men det är för fan en pressbyråsked. Ja. Jaha. Ja. Vadå? Men det är en sked från pressbyrån som man vevar om kaffet med. Du får fisa om guld det. Du, det måste jag fråga. Jag träffade en för ett tag sedan. Vi kom in och började snacka om så här. Alltså, fisar i uppväxten. Hur var det i ert hem? Var det någonting man gjorde öppet? Eller var det någonting som man gömde sig inne på toaletten och gjorde? Nej. Morsan var jävel på att fisa. Alltså. Hon var riktigt duktig på att fisa. Alltså jag tänkte såhär, morsan fes inte på riktigt. Hon blåste ut luft med rövhålet. Vi hade ju namn. Alltså jag skojar inte. Vi hade namn för morsans. Så alltså. Innan hon gifte sig med pappa så hette hon Gillstedt. Och då hon fes så sa vi alltid att hon la en Gillstedtare. För de var så riktigt äckliga. Nej, riktigt Gillstedtare. Är det sant? Ja. Mia Burfington vet du. Mia Gillstedt. Mia Gillstedtaren. Ja, vi fes aldrig. Faktiskt. Men det är väl därför jag inte tycker det är lika roligt med pruttar heller. Jag är ju inte sån där som... kul drog... Det är det bedste. Ja, jag, antagligen för att jag inte var. Men tror jag. Vart fes du då? Jag vet inte. Jag har ingen minne av att jag har varit en sån här. Jag vet bara att jag blir sur på Vilma hemma. Någon kan gå ifrån bordet och bara så här, gör inte så. Nej, inte beter när man sitter och äter, fan. Då gör man inte det. Ja, men inte äter, men hon kan gå förbi och dra av en fis och tycka att det är roligt. Ja. Och det för mig är det hennes mammas humor. Ja, jag, jag tycker inte alls det är roligt. Jag är fastna i kiss och bajsåldern. Det gjorde du. Stenhård också. Kul. Ah, ja. Som fan tycker jag med. Så in i helvete. Ja. Men vad är vi på för nummer nu, Fepper? Drottninggatan, nummer 50 och... 43. Är det 53? 53. Dej. Jamman, då har ni då lyssnat på nummer 53 av Drottninggatan podcast. Idag har ni lyssnat på mig, Erik Bera Björk, CEO of Judith's Tattoo and Barbershop på Drottninggatan 14 i Karlstad. Och den är den danske lille drängen. Ja, då har ni lyssnat på mig också. Då har ni då, det säger du alltid, då har ni då lyssnat på. Är det för att det ska rimma? Rhyme Master Beer sitter bredvid. Då har ni då lyssnat på drängen. Jag vet inte, det bara kommer ifrån min mun. Och mitt emot mig sitter Peter. Repeat. Och jag är biträdande CEO på ett företag också, om någon undrar. Någonstans, jag får också skryta lite. CEO. Och Krillson Barbosa, Fältson Peltson, killen bakom mikrofonerna som sitter och fepplar. Yeah! Och så har vi sist, men absolut inte minst, Johan Flöjtnam Burfington. Och för er som är intresserade av att tatuera sig så kommer Emil Edge tillbaka snart igen. Och han kommer även att med sig sin, vad ska vi kalla den, fru tror jag det är. Eller flickvän. Sanna, straight jacket. Vi kommer skriva på Instagram så ni får kika henne. Även hon kommer komma rullandes till studion och ta emot kunder för att tatuera. Och från oss alla, till er alla, drum drum makobas. Bye, kör.